Idag så gör vi en fördjupning kring teman i den här rapporten som vi har skrivit. Och det betyder att vi kommer få höra både om utmaningar och potential när det gäller samverkan mellan skola och kulturarv. Det första vi kommer att göra idag är att vända blicken mot världsarven och skolan. Det var ett ämne som var särskilt utpekat i uppdragsformuleringen till oss. Vi kommer att presentera mycket kort den kartläggning som finns som en del i rapporten av de svenska världsarvens arbete med skolan. Vi kommer att få höra lite grann om världsarvsskolor. Vi kommer att få höra om det pågående arbetet med en handlingsplan för världsarven i Sverige som vi tar fram på Riksantikvarieämbetet. Och inte minst kommer vi få ta del av några goda exempel på världsarv som samverkar med skolan. Jag sa förut att i den här rapporten så finns det teman. Det finns tre centrala teman som handlar om hur kulturarvsaktörerna samverkar med skolan. Det ena handlar om vikten av att nå ut, att nå fram med sina program, med sitt budskap, med sin information, med sina resurser. Det andra handlar om vikten av att arbeta tätt tillsammans med skolan. Och det tredje handlar om hur viktigt det är med att det finns stödjande strukturer för det här arbetet på olika nivåer. Och senare under eftermiddagen, efter klockan 3, då kommer vi att följa upp de där tre temana när vi pratar vidare om kulturarv som resurs för skolan. Då kommer vi få ta del av ytterligare en rad goda exempel från väldigt olika typer av organisationer. Och de kommer från olika delar av landet, ända från Västerbotten till Skåne. Allt det här blir ju fantastiskt inspirerande och kul. Tycker åtminstone jag. Men det kan ju vara hur kul som helst. Man kan behöva lite paus ändå. Så vi kommer att göra plats för några pauser. Och kanske gör vi också plats för lite bensträckare här och var. Så att man får liksom inte fastnar framför tvn. Det var det jag skulle säga om dagsprogrammet i sin helhet. Och nu tänker jag att det liksom är dags att sätta igång. Eller hur? Det första som vi ska prata om, det är just det här med världsarven och skolan. Och då är det faktiskt inte bara jag som ska prata, och tur är väl det. Jag har massor med folk som sitter och lyssnar, men jag har också folk som kommer att delta mer aktivt. Med i sändningen, men via länk och inte här i studion, finns Sven Skog från Hälsingegårdarna. Och Emma Rydner från Södra Ölands odlingslandskap. Julia Lodén från Svenska UNESCO-rådet. Och Lena Landström från föreningen Världsarv i Sverige. Men allra först, innan jag släpper in någon av dem, så tänker jag välkomna en kollega till mig från Riksantikvarieämbetet, Matilda Fältsar. Jag tänker att du, Matilda, skulle kunna berätta lite vad världsarv är, väldigt kort, men så att vi liksom sätter scenen lite för det här samtalet. Ja, precis. Och jag heter då Matilda Fältsar och jobbar på Riksantikvarieämbetet tillsammans med Charlotte bland annat, och är utredare och också nationell världsarvssamordnare. Och jag ska bara prata lite kort nu här inledningsvis om världsarv, och sen ska jag i slutet säga någonting om vad som pågår hos oss just nu och arbetet med en handlingsplan som Charlotte nämnde. Jag var också projektledare för ett arbete som Riksantikvarieämbetet hade i uppdrag av regeringen att ta fram en nationell världsarvsstrategi. Då ska vi se. Ja, världsarven då. Ja, det är ju en del av UNESCOs verksamhet. Och UNESCO bildades, som vi alla vet, som ett FN-organ efter andra världskriget. Med utgångspunkten att det är i människors sinnen som krig skapas. Så därför är det också i människors sinnen som vi bygger fred. Och UNESCO-samarbetet och världsarvsarbetet ska tillsammans bidra just till fred, hållbar utveckling, global tillhörighet och respekt för andra genom internationellt samarbete.
Världsarven utses ju då av UNESCO och är kultur- eller naturarv som är så värdefulla att de klassas som en angelägenhet för hela mänskligheten. De vittnar på ett alldeles unikt sätt om jordens och mänsklighetens historia. De ska därför också garanteras skydd och vård för all framtid. Världsarven styrs och förvaltas genom internationellt samarbete och att vi på nationell nivå tar ansvar och skyddar världsarven utifrån världsarvskonventionen och gör det som vi ålagde enligt den. I dagsläget så har vi cirka 1100 världsarv i världen fördelade över 167 länder eller stater. De flesta är kulturarv, ungefär 870 stycken. Vi har också 200 lite drygt naturarv och sen också 39 eller 40 blandade. Det vill säga världsarv som både har natur- och kulturvärden. 15 världsarv har vi i Sverige som vi ansvarar för. Och världsarv kan ju vara platser eller objekt eller miljöer av väldigt olika karaktär. Det kan vara mer kända sådana som till exempel i pyramiderna i Egypten. Och mindre kända som ett som vi har här i Sverige, Struves medianbåge, som är ett världsarv som finns i 10 länder som är olika mätpunkter som användes för att skatta jordens storlek. Där vi kunde konstatera genom den mätning vi gjorde att jorden faktiskt inte är rund som man innan trodde. Här är då världsarven i Sverige. Jag ska inte berätta om alla 15, men som ni ser, det är helt världsunika platser av ganska olika typer karaktär och slag. Vi har till exempel Skogskyrkogården här i Stockholm. Laponia i norr, ett enormt område med fantastiska natur- och kulturvärden. Och vi har också Grimeton till exempel, som är en radiostation. Vad förväntas då av oss länder som har anslutit oss till världsarvskonventionen? Förutom att världsarven ska bevaras och skyddas för all framtid, så ska vi se till att det finns en ändamålsenlig lagstiftning, förvaltning, kunskap och kompetens för världsarvens bevarande, användning och utveckling. Det finns också krav på oss att vi ska kommunicera om världsarven och ha till exempel olika utbildningsprogram som säkerställer befolkningens uppskattning av och respekt för världsarven. De ska också ha en plats i och bidra till samhällsutvecklingen, där till exempel världsarvens betydelse för och bidrag till Agenda 2030 har betonats allt mer, och där världsarven är tydligt inskrivna i Agenda 2030. Länderna ska också bidra i det internationella samarbetet, och det är också länderna eller staterna som ger förslag på eventuellt nya världsarv. Så det var lite kort. Ja, nu lämnar jag ordet vidare. Ska jag prata lite senare igen. Hej. Tack. Vad bra. Då vet vi lite mer om vilken viktig verksamhet det är vi pratar om här. Så att alla vet var vi befinner oss någonstans. Också vi som inte till varje dag arbetar med världsarvsfrågor. I det här uppdraget som vi fick för 2 år sedan att undersöka hur det står till med samverkan mellan skola och kulturarv i Sverige, då var världsarven särskilt, de var särskilt utpekade i det uppdraget. Hur kunde man ta tillvara världsarven som en resurs för skolväsendet, var frågan. Och då kan man ju fråga sig vad vi kom fram till som just rör världsarven. Ja, det första vi kan konstatera, det är ju lite det som hakar i vad Matilda just sa, att genom att vi har anslutit oss i Sverige till UNESCOs världsarvskonvention, då har vi åtagit oss att undervisa om världsarv i skolorna. Och det finns ingångar, kunde vi se, i skolans styrdokument som också från skolans sida motiverar samverkan med världsarven. Även, faktiskt till och med, även om vi inte hade skrivit på den där konventionen.
Framförallt handlar det om de övergripande perspektiv som läroplanen pratar om. Det handlar om ett historiskt perspektiv, miljöperspektiv och ett internationellt perspektiv. De perspektiven ska liksom genomsyra all undervisning i skolan oavsett ämne. Och där kommer världsarven väldigt väl in. Men det finns naturligtvis också kopplingar till världsarv i enskilda ämnen. Alla som lyssnar kan säkert föreställa sig att det inte är så svårt att göra kopplingar i historia, samhällskunskap, religion, geografi till exempel. Där finns det många ingångar till teman som rörs i världsarven. Också i gymnasieskolan, om vi går till den, så finns det ju vissa program som ganska lätt man kan se ganska lätt har nytta av världsarven direkt i undervisningen. Vi kunde också se när vi gjorde den här genomlysningen att i princip alla svenska världsarv har verksamhet för skolan i någon utsträckning. Den är lite olika utvecklad på olika håll, men det finns någonting. Och då kan man fundera på, vad är det som man lyfter som unikt för världsarven då i relation till skolan? Ja, förutom just de här specifika, unika värdena för varje världsarv, det som har gjort att just det världsarvet har blivit världsarv, det är förstås det viktigaste. Men förutom det så finns det två vanliga sätt att beskriva världsarvens pedagogiska värde. Det ena är att man säger att världsarven är bra som avstamp för diskussioner om bevarande frågor. Och det andra är att de ger en naturlig ingång till att diskutera globala frågor om fred och internationellt arbete. Och båda de här värdena, de förekommer i den verksamhet som de svenska världsarven har gentemot skolan. Många av världsarven i Sverige gör också kopplingar mellan det lokala och det globala som kan vara lärarna till nytta. Vi djupintervjuade några lärare och de lyfte att samarbete med världsarv för dem tydligt bidrog till elevernas lärande. Ändå kan vi se i den här undersökningen att det är få elever som kommer i kontakt med världsarv under sin skoltid. Vi gjorde ju en stor enkätundersökning med över 2000 lärare. Och det var bara 14% av de lärarna som sa att de hade besökt ett världsarv eller använt material från världsarv i sin undervisning. Man kan ju fundera över varför det är så. Ja, till en stor del kan vi ju se att världsarven delar samma utmaningar av praktisk karaktär som andra kulturarv också har lyft. Tillgänglighet, nåbarhet, hittbarhet. Det tycks också vara så att de lärare som gör fysiska besök på världsarv, de gör inte alltid det just för att uppmärksamma statusen som världsarv. Så här finns det någonting att jobba med. Inledningsvis så sa jag att vi har två världsarvsrepresentanter. Representanter för de svenska världsarven med oss här idag. Och de ska berätta om hur just de jobbar med skolan. Så jag tänker välkomna Sven Skog från Hälsingegårdarna och Emma Rydén från södra Ölands odlingslandskap. Jag vet ju att ni gör massor på varsitt håll. Och så vet jag också att ni har tänkt att presentera det här tillsammans. Jag börjar med att presentera mig kanske då. Att jag heter Sven då och jobbar som världsarvspedagog i Bollnäs kommun. Och i mitt uppdrag så är det att vara en resurs för skolorna och för, för skolans regioner i som har att göra med världsarvet Hälsingegårdar.
Jag försöker då på olika sätt väcka intresse och engagemang och ta fram undervisningsmaterial och så vidare som rör världsarvet. Och världsarvet Helsingårdar, det är ju det senast utsedda världsarvet som består av 7 gårdar som representerar cirka 1000 andra bevarade gårdar i landskap, runt om i landskapet. Ja, Emma. Yes. Och jag heter Emma Rydner och jobbar som världsarvssamordnare för södra Ölands odlingslandskap och är anställd på Mörbylånga kommun. Och södra Ölands odlingslandskap är ju ett av Sveriges största världsarv. Och när man pratar att besöka världsarvet så kan jag säga att vi driver ju 3 skolor som ligger i världsarvet. Vi har 6000 människor som bor i världsarvet. Och vill man enkelt beskriva södra Ölands odlingslandskap så är det ju Stora Alvaret och sjömarkerna, det är åkermarken och 87 byar. Och jag tycker att man ska beskriva världsarv just som kapitel i en gemensam bok där de här olika kapitlen berättar om antingen jordens historia eller människans historia. Och de världsarven som berättar om jordens historia, det är ju våra naturarv. Och de världsarven som berättar om människans historia, det är våra kulturarv. Mm. Att man ska ha ett världsarv i sin närhet, det är ju både en fantastisk möjlighet och ett väldigt, väldigt stort ansvar också. Och det är precis som har sagts tidigare, det är en möjlighet att använda världsarvet som ett ämnesövergripande undervisningsområde. Så man kan till exempel koppla samman ämnet kemi, bild och historia på ett jätteenkla sätt. Så man kan koppla ihop ämnena som är svårt att göra i andra fall i skolan. Men det är också ett stort ansvar, vill jag säga, att man, det finns ju strax över 1000 världsarv på hela jorden. Och då att ha ett världsarv i sin närhet, det är ju verkligen ett ansvar då att man undervisar om det här. Om du ska, som du sa tidigare, man ska bevaras för all framtid. Då måste ju nästa generation också bli intresserad och ha kunskap om det här världsarvet. Det är väldigt, väldigt viktigt egentligen. Så det är både en möjlighet och ett ansvar att ha ett världsarv i närheten. Precis. Och Sverige, precis som Matilda berättade lite om, vi skrev under världsarvskonventionen 1985. Och i världsarvskonventionen så finns ju en speciell artikel, nämligen artikel 27, som just handlar om att vi ska berätta om våra världsarv. Så när Sven och jag är ute och jobbar i skolor så kan vi alltså luta oss mot en internationell konvention. Och det är ju ganska häftigt styrdokument att ha. Och utöver det så finns ju att vi ska jobba med världsarv i skolorna med i våra respektive världsarvsförvaltningsplaner. Och i Mörbylånga kommun så har vi en skolkulturplan som listar vad eleverna ska gå igenom under sin skolgång. Och där är också världsarv inskrivet. Och det är nämligen årskurs 9 som ska lära sig mer om södra Ölands odlingslandskap, men också om andra världsarv. Vi ska inte fördjupa oss jättemycket i utmaningar som finns, men man kan belysa några utmaningar som gör att de flesta egentligen av Sveriges världsarv ligger i små kommuner. Och både i Bollnäs kommun och Mörbylånga kommuner är ju små landsortskommuner, ska man säga. Och en utmaning är där att det inte finns utbyggd kollektivtrafik som skolorna kan använda sig av för att liksom resa runt i världsarvet eller besöka världsarvsgårdar. Man måste ordna det på annat sätt genom att abonnera bussar och så. Det tar ju förstås mycket tid, kraft och pengar för att ordna fram det här. Det kan jämföra när jag jobbade som lärare i Stockholm, så var det ju bara att ta tunnelbana och buss för att besöka till exempel Drottningholm eller Skogskyrkogården. Det kan man ju som lärare göra på eget initiativ. Men här krävs det från kommunerna att de ser till att det finns resurser för att skolorna kunna göra de här besökarna. Och en annan sak vi gärna vill lyfta här också under kategorin utmaningar, men också möjligheter säkert. Det är ju att natur och kultur hör ihop och vi måste jobba tillsammans. Och det gäller såväl södra Öland som Hälsingegårdarna, för vad vore våra fantastiska kulturarv om inte den omgivande naturen fanns där. Och det kanske blir extra tydligt ett världsarv som södra Ölands odlingslandskap av FN klassat som ett kulturarv. Men med extremt höga naturvärden. Och börjar vi tänka mer gränsöverskridande och att vi faktiskt kan jobba med både kultur och natur samtidigt, så kan vi hitta nya samarbetsformer som gynnar eleverna och skolorna som finns runt om i Sverige. Ja, och när vi ändå är inne på kommuner så skulle jag vilja belysa hur viktigt det är med att man har ett
att som världsarvspedagog eller världsarvssamordnare ha ett nära samarbete med kommunerna. Och kanske speciellt då med utbildningsförvaltningarna i kommunerna. För att den här utbildningen måste ju vara demokratisk. Den måste ju komma helst alla elever till del. Att det inte bara blir de mest intresserade lärarnas elever som får ta del av världsarvet. Så därför krävs det ett nära samarbete med kommunen. Så. Men nu ska vi försöka visa några exempel på hur vi har jobbat. Ja, jag ska börja med exempel från förskolan. I Bollnäs har vi öppnat en lekplats i form av en liten miniatyrkopia av världsarvsgården Gästgivars. Och den här lekplatsen kan man förboka som ett besök där. Då passar vi på att ha lite kulturarvsundervisning som ska fungera språkstärkande för barnen som kommer dit. Och då brukar vi börja med att en kollega gömmer sig här bakom stugorna och börjar kula så här. Och då har vi liksom fångat eleverna och de undrar, är det någon som har ont eller någon som skriker eller vad? Och då kan vi börja prata om kula och djur och så förr i tiden. Och sen så visar vi runt i gårdarna vad som finns att göra där. Och man kan gå in och i stallet och leka med käpphästar och snicka boden och spika och hamra. Och gå in i stugorna och låtsas laga mat och klä ut sig och så vidare. Och sen tar vi fram lite olika föremål och så låter vi barnen här göra den här leken som Magnus och Brasse gjorde förut. Man ska ta bort en sak. Man lägger fram fyra föremål så ska en sak bort. Och då får barnen gå fram och liksom plocka bort något och motivera varför de tar bort just den grejen. Och så kan vi också skicka runt föremål och låta barnen blunda. Och så ska de liksom beskriva vad de tror att det är och vad de tror att det är gjort av sånt. Och så nu börjar det liksom hoppa och spritta här bland 5- och 6-åringarna. Så nu gäller det att vara lite snabb med den här så att det inte blir för långtråkigt för dem. Men innan de får börja leka fritt så får de prova på några gamla sång- och danslekar också. Så att de får prova på vad lekte man med förr i tiden och så vidare. Och då hoppas vi att det här sättet att jobba, att det ska i lite annorlunda lekmiljö, att det ska väcka intresse och nyfikenhet liksom, och att man lär sig då nya ord och begrepp på det här. Och vi tänker att det här sättet att jobba gör kulturarvet lite levande för de mindre barnen och känsla av att det är deras. Och det är deras vare sig man kommer från och har föräldrar som är födda i Somalia eller om man har bott i generationer i Kilafors till exempel. Det blir ändå barnens eget kulturarv. Tänker vi. Nu klickar jag till dig, Emma. Yes. Och då beger vi oss längst ner på Ölands sydspets. För med initiativ av Naturum Ottenby som ligger där. Med inspiration från örlogsstaden Karlskrona och Marinmuseum, måste jag tillägga, så har vi jobbat med ett projekt som heter Miniguider. Tillsammans med Alundskolan på södra Öland. Och Alundskolan är en liten skola, så pratar Sven om hur man jobbar med förskoleklass och yngre barn. Så är det här en skola med lite drygt 40 elever från årskurs F upp till årskurs 6. Och vi jobbade med hela skolan i det här projektet. Och målet var att när man bor där på södra Öland så ska man lära känna vilken fantastisk plats det är. I det här världsarvet södra Ölands odlingslandskap med Sveriges högsta fyr Långejan, världens största alvarmark. En av Europas bästa lokaler att skåda fågel på. Så vi tog med det här in i arbetet tillsammans med skolan. Och sen fick ju skolan vara med och styra otroligt mycket hur de ville liksom lägga upp det här projektet. Och det slutade med att årskurs F till och med årskurs 2 jobbade med att göra en utställning som visas på Naturum Ottenby. Och de var superintresserade av fåglar. Så då var det som var temat för utställningen. Medan årskurs 3 till årskurs 6 utbildade sig till miniguider. Och jobbade med olika teman. Det var allt från sälar och Östersjön. Det var världsarv. Det var naturrum. Det var flyttfåglar. Långejan och fyrbyn. Och pengarna till det här, alltså kostnaden för projektet, fick vi via ett EU-projekt som heter DUNC, Development of UNESCO Natural and Cultural Assets, där världsarv i södra Östersjöregionen samverkar. Så det är, i det här projektet så har Alundskolan på Sydöland fått jobba med som miniguider, och sen har en skola på Kuriska Näset i Litauen också jobbat med sitt världsarv, för det är ju ett kulturlandskap precis som södra Öland med de mest fantastiska sanddynerna man kan tänka sig, som bara ligger 30 mil bort från fyren Långejan. Och själva finalen för det här projektet är en lördag i maj, och det är en obligatorisk skoldag, så vi rullar skolbussar över hela södra Öland, men bussarna rullar inte till skolan, de rullar till Naturum Ottenby och Södra Udden.
Och där har eleverna fått bjuda in sina föräldrar, far- och morföräldrar. Och den här dagen ska de vuxna vara tysta. Nu är det barnen som är experter och det är barnen som berättar om det här fantastiska området som finns. Och de slutsatserna vi drog av det här är att det är superviktigt att lära känna sin omgivning. Det är lätt att bli hemmablind. Bor man ute på Stora Allvaret så är ju det normala. Då är det inte en villa förort utanför Växjö eller något sånt där. Så att lära känna sin omgivning, men också att landsbygdens skolor behöver extra hjälp med bussar och sånt för att kunna ta sig ut till de här platserna. Och framförallt den här som jag nämnde innan, med att här är ett samverkan mellan natur och kultur, mellan Södra Ölands odlingslandskap och Ottenby naturrum. Och eleverna vid Alundskolan, de bryr sig inte om fall sälare är natur och världsarvet är kultur eller vad lång Jan är, utan det blir en bra helhet. Tanken är att det här inte ska vara ett projekt. Det här ska vara någonting återkommande. Går man på Alundskolan så ska man jobba med det här varje år, men med olika teman att lyfta ur. Så i år skulle temat bland annat ha varit byarna som finns i världsarvet. Men som ni alla vet, med covid-19 och sådär, så sattes lite käppar i hjulet. Men vi lyckades få alla eleverna på skolan. Inte en enda var sjuk den dagen. En septemberdag, strålande solsken. Och då istället för att guida så ordnade vi tårtkalas i och med att Södra Ölands odlingslandskap firar 20 år. Yes, Sven. Snyggt. Ska vi prata om lite grann om digitalisering och digital tillgänglighet? Och Region Gävleborg har tillsammans med Högskolan Gävle tagit fram en VR-produkt där ni kan se glasögonen där som hon har på sig. Och när man sätter på sig de där glasögonen då shoppar så hamnar man i Fågelsjö längst på gränsen mellan Härjedalen, Dalarna och Hälsingland. Längst upp där i hörnet. Och en fantastisk gård. Och där kan man då gå runt i den här gården och titta på målningar, flytta på möbler, tända eld i spisen och så vidare. Och när eleverna provar det där, man kan prova det på Länsmuseet i Gävle, då kan man tänka sig att ja, men det räcker så. Nu är vi färdiga med det här, nu har vi varit på en hälsingegård. Men eleverna som provar det, många av dem blev väldigt intresserade av att se det på riktigt. Och när man får till det, att man från det här digitala till det verkliga, så blir det verkligen en wow-effekt för de eleverna som kommer då till Fågelsjögården. Va? Är det på riktigt också? Det verkligen fanns där på riktigt. Och de här utrustningarna har också åkt runt på bibliotek runt om i Gävleborgs län. Och när jag var med på ett bibliotek så var det en flicka som hade funktionsvariationer som provade det här. Och hon tyckte det var så häftigt. Alltså hon ville inte ta av sig det här. Och hon skulle i dagsläget i alla fall ha väldigt svårt att ta sig in i den här gården med trånga dörrar, smala trappor och så vidare. Som jag ser det skulle det nästan inte ha gått. Så det blir någon slags tillgänglighet i den. Årskurs 9 i Mabelånga ska enligt skolkulturplanen lära sig mer om världsarv. Och då är det inte bara Södra Ölands odlingslandskap, utan det är de andra 15 världsarven i Sverige, men också världsarv internationellt. Och oftast så blir det ju att jag kom ut i skolan och besöker eleverna och berättar om världsarv. Men det var en klass för något år sedan som ville ut och vandra i världsarvet. För har man ett världsarv som ett landskap så är ju bästa sättet att uppleva det att faktiskt ge sig ut i det. Så den här årskurs 9 jobbade stenhårt på det. Att liksom, och till slut lovade jag dem att gå de från Mabelånga över hela Stora Allvaret östra sidan ner, så hjälper jag dem med bussar tillbaka så de slipper gå hela vägen tillbaka. Men då hade vi lite tur, för det var precis när kronprinsessan skulle göra sina landskapsvandringar, så vi fick faktiskt till det så att en av de här klasserna fick vandra tillsammans med kronprinsessan och guida henne genom världsarvet. 7 kilometer vandrade de med henne. Vi jobbar också på olika sätt, så i år har vi testat att köra ut bussguidningar med stora turistbussar där eleverna får sitta och se det här landskapet från en liten höjd i bussen och få guidningar och gå ut och titta på olika ställen. Det är lite häftigt att åka runt i sin egen hemmiljö på en turistbuss. Vi har också inlett samarbete med en hantverksskola som heter Kapellagården, som jobbar med slöjd och hantverk. Och där har vi gjort en workshop just om hantverk och världsarv. Och
alla i årskurs 5 i Mörbylånga kommun att besöka Pellagården under hösten. Och då tar vi också tillvara bussresan dit och har guider med på bussen som berättar om världsarvet. Och ett sista exempel där är att vi just nu söker pengar för att årskurs 8 ska jobba mer med världsarvet också. Och det, när vi söker pengar och sånt så gör vi det ofta på initiativ att skolan, att lärarna kontaktar mig och vill göra något. Så nu hoppas vi verkligen att vi ska kunna bussa ut årskurs 8 också nästa år och att de ska jobba med att ta fram undervisningsmaterial som vi kan använda i skolan de kommande åren sen. Yes. Ja, snabba på lite här. Men... Nu måste vi nog... Jag klipper er två här nu helt enkelt och tackar er för att ni har givit så många exempel. För jag vill nog också hinna ge lite röst åt de som också är med i den här sändningen, nämligen Julia och Lena. Så superkul det här med att koppla samman saker, koppla samman ämnen, koppla samman kommun, utbildningsförvaltning och skola, koppla samman och världsarv, koppla samman Litauen och Öland. Liksom. Jättespännande tycker jag. Många exempel. Och ledsen att det blev lite stressigt på slutet. Men Julia Lodén från Svenska UNESCO-rådet. Du skulle ju berätta någonting för oss om världsarvsskolor. Kan du göra det på jättekort tid, tror du? Hej allesammans, tack. Ja, det kan jag absolut göra. Jag heter som sagt Julia Lodén och jobbar som programsamordnare på Svenska UNESCO-rådet. Jag hade tänkt också att fylla i, men det har sagt så bra redan, om världsarvens stora potential att hjälpa till att lyfta alla möjliga frågor i undervisningen. Så att jag ska inte vara långrandig kring det, men jag tycker det var väldigt bra exempel som Emma och Sven har lyft. Och jag tänkte då prata lite om hur vi kan stödja lärare. Vi vet att lärare är väldigt ofta pressade och mycket som ska in, och hur vi då kan uppmuntra till mer världsarvspedagogik. Vi har hört exempel om lärarhandledningar och konkreta tips med uppgifter som vi tar fram. Och en annan uppmuntran är då det här UNESCOs skolnätverk som finns. Och det är ett stort globalt nätverk som består av cirka 11 500 skolor i 182 länder. Och de här så kallade UNESCO-skolorna som är medlemmar i det här nätverket, de är skolor som är utvalda för att främja UNESCOs ideal och värderingar genom att engagera i projekt om till exempel fred och mänskliga rättigheter, hållbar utveckling, globalt medborgarskap eller interkulturellt lärande till exempel. Och inom ramen för det här skolnätverket då, så inleddes på 90-talet ett projekt som hette Världsarv av och för svenska elever. Och det var då för att uppnå kraven i världsarvskonventionen på utbildnings- och informationsprogram som vi har redan hört om av flera talare. Och då sökte Svenska UNESCO-rådet modeller för att skolor i närheten av svenska världsarv skulle kunna bli aktiva i det här skolnätverket och bygga lokal kunskap och ingå i regionala och internationella utbyten med andra skolor. Och de skolorna kallas världsarvsskolor. Och det är då skolor som är knutna till något av Sveriges världsarv och engagerade i världsarvsundervisning. Undervisning som ger redskap för att förstå bevarande och hållbarhet i alla aspekter. Och man kan se, som jag tycker Emma också redan har lyft så bra, att man kan se världsarv som en kapitel i den stora berättelsen om människan och naturen. Och de rymmer pedagogiska resor i tid och rum, analyser av svåra begrepp och händelser och visar tidsaxlar och geografiska relationer. Och som är viktigt är att varje världsarv har någonting att lära och som kan också föras in i skolan, föra in hela världen i skolan i alla årskurser. Så att vi på Svenska UNESCO-rådet kommer nu att i nära samarbete med världsarvens samordnare gå vidare för att aktivera det här nätverket, UNESCO skolnätverk i Sverige, ytterligare. Det har varit lite vilande i några år. Så att vi kommer genom världsarvssamordnare kontakta skolor som kan vara intressanta för att bli utnämnda som världsarvsskolor. Och det här är ett utnämnande då som ska ses
som en fjäder i hatten och uppmuntra till att skolorna ska jobba vidare med världsarvsfrågorna. Tack. Tack snälla Julia. Jag är ledsen att jag stressar alla, men så här kan det ju vara. Man blir så full av glädje när man jobbar med intressanta saker att det tar för mycket tid. Jätteintressant, för du svarade på min fråga, hur blir man världsarvsskola? Men du svarade ju faktiskt på det. Lena Landström från Världsarven i Sverige. Vi har med dig också, och nu får ju du elakt nog bara pyttekort tid. Men vill du säga någonting? Vill du lämna någon reflektion eller ge något perspektiv på det här med världsarv och skola? Så är du så välkommen. Jag heter Lena Landström. Jag är ordförande i föreningen VIS, Världsarv i Sverige. Jag är också världsarvssamordnare på Världsarvet Hälsingegårdar. Och jag skulle vilja kommentera det här passet lite grann utifrån föreningens synpunkt och våra reflektioner genom åren. Föreningen VIS har liksom, den bildades egentligen med det här syftet att jobba med kommunikation och utbildning. Och för oss som jobbar som samordnare och i världsarvssammanhang så är ju världsarvskonventionen, som Emma sa också, det är ju liksom ledstjärnan. Vi tar den på allvar. Vi tar den paragraf 27 där det står om utbildning och kommunikation om världsarven som ett viktigt uppdrag för samhället. Sverige har skrivit på världsarvskonventionen och då har vi det här ansvaret. Och jag tycker det är intressant den här utredningen som ni har gjort, därför att det kommer ju väldigt väl, och den här ojämlikheten mellan barn som kan komma till kulturarvsinstitutioner och de som inte kan komma till. Och det här är ju en oerhört viktig fråga för, om man nu har en konvention, att jobba med att man når alla barn. Det enda sättet att nå alla barn är att jobba med skolan. Och inte bara de som har råd att åka buss eller ta sig. Så jag tycker att vi måste komma ihåg där, påpeka skolans ansvar, därmed kommunernas ansvar. Det är ingenting som man kan välja bort. Det är inget frivilligt arbete när vi har skrivit på en världsarvskonvention. Och därför är det så viktigt att prata om de här som du nämnde i början, Charlotte. De stödjande strukturerna. För det ligger som idag på enskilda kommuner, enskilda världsarv. Det görs otroligt mycket bra pedagogiskt arbete på museer och världsarv runt om i Sverige. Men det måste in i skolan. Och Emma berättade att på Mörbylånga kommun så finns det ett politiskt antaget beslut om världsarv i skolan. Det är jättebra. Och jag tror att världsarvsskolor, det är ett sätt att locka till lokala politiska beslut om världsarv i skolan. Men det räcker inte, tycker jag. För det beror ju ofta på vilka som bestämmer just för tillfället. Så jag tycker att det är jätteviktigt att göra tydligare i skolplanen. Det här uppdraget som Sverige har. Att undervisa och berätta om världsarv. Både lokalt och globalt. Peter Fredriksson sa igår när jag lyssnade om att kulturarvsinstitutionerna ska vara inspiration. Men det pedagogiska arbetet ligger på skolan. Och jag håller helt med om det. Och det kan man överföra på världsarven också. Världsarven erbjuder otroligt mycket inspiration. Och jag tycker att det ska vara som han sa också, att i Norge, där får man inte lämna skolan om man inte har tagit del av det som erbjuds från kulturarvsinstitutioner. Skulle kunna vara världsarv. Och jag vill också bara komplettera, nu pratar jag fort där för lite tid. Men det handlar inte bara om historia och det här som vi tror. Det handlar kanske om matte, kemi, fysik. Alla ämnen går att anpassa till de världsarv man har runt omkring sig. Så det tycker jag att det är inte svårt. Och det ska inte vara en börda för lärare. Det ska vara en tillgång som går att göra jättemycket av. Men det behövs tydliggöras i skolplanen. Tack. Mm. Tack snälla Lena. Då fick vi flera, dels en koppling till igår, dels en koppling framåt till imorgon när vi pratar. Just om det här norska exemplet kommer vi få lyssna på då. De som är med då. Med skolgaranti. Eller snarare kulturgaranti. Jag har ju lovat Matilda, min kollega, att få komma tillbaka. Matilda, nu har du en härlig uppgift att på oerhört kort tid bara att berätta om vad vi just nu gör på Riksantikvarieämbetet när det gäller världsarv. Yes! Och jag ska göra det här jättesnabbt.
Men som jag nämnde tidigare så har vi ganska nyss, eller för ett år sedan, gjort en nationell världsarvsstrategi som vi har tagit fram i samarbete och dialog med alla berörda aktörer på lokal och regional nivå. Och i det arbetet har bland annat ingått att ta fram olika utvecklingsområden som gäller för världsarvsarbetet. Och där är just kommunikation ett av de högst prioriterade utvecklingsområdena i världsarvsarbetet. Och där samverkan med skolan ingår. Och under det här året har vi mer liksom jobbat med att ta upp en bra planering för hur vi kan jobba med allt det som vi skriver i strategin att vi ska göra och tagit fram en handlingsplan för den som är ute på, för synpunkter just nu. Då. Men jag kan bara kort nämna några planerade aktiviteter i närtid som kopplar just till samverkan med skolan. Och det handlar till exempel om kommunikation, eller det handlar framförallt om kommunikationsarbetet om världsarven. Vi jobbar på att utveckla vår webbplats så att den ska vara mer tillgänglig och till användning för olika aktörer som vill lära sig mer om världsarv. Vi har en plan om att ta fram en särskild kommunikationsstrategi där samverkan med skolorna ska ingå. Och vi har också planer på att göra en undersökning om allmänhetens kännedom om världsarv för att få lite mer kött på benen hur det ser ut i Sverige. Och det gäller ju allmänheten i stort. Så att det var bara lite kort vad vi planerar här framöver. Men det här är ju ett arbete med samverkan med skolan som inte bara sker på central nivå, utan det är ju verkligen framförallt en lokal och regional fråga. Så att det ska bli spännande här framöver att se hur frågorna utvecklar sig också. Tack! Tack snälla, det var föredömligt kort sammanfattat tycker jag. Och nu har vi ju dragit över tiden för det här seminariet. Jag vet att det har funnits en massa aktivitet i chatten. Jag tror inte vi hinner fånga upp den nu för att vi behöver lägga in en liten paus till dess att vi drar igång med nästa seminarium, vilket vi gör redan klockan 15. Så kommunicera gärna med varandra i chatten. Jag uppmanar våra jättetrevliga och kunniga medverkande i det här avsnittet att också gå in i chatten och kanske svara på frågor om ni har fått det där kring hur ni har jobbat praktiskt i Mörbylånga och Hälsingegårdarna eller hur vi fortsätter vårt arbete på Riksantikvarieämbetet eller vad nu frågorna kan handla om. Tack så hemskt mycket allihop som har lyssnat, alla som har medverkat. Nu tar vi paus och vi är tillbaka igen klockan 3. Ja, en kort och kärnfull paus var det där för oss alla. Hoppas ni hann hämta någon liten fika eller åtminstone sätta på kaffebryggaren eller så. Men nu är vi tillbaks. Nu kommer vi att följa de här 3 centrala temana som finns i rapporten. Vi har ju konstaterat att alla elever inte har samma tillgång till kulturarvet. Och det är många kulturarvsaktörer som vittnar om utmaningarna med att nå ut med sin verksamhet och sitt erbjudande till skolan. Vi ska få lyssna till 4 rätt olika exempel på hur man löser det där. Vi kommer få lyssna till Statens historiska museer, vi kommer få lyssna till Statens museer för världskultur, Västerbottens museum och Hälsinglands museum i det här första passet. Allra först så tänker jag säga välkommen till Susanna Sidén från Statens historiska museer. Är du där Susanna? Jag ser dig. Ja, jag är här. Tack så mycket. Hej. Hej, kan du inte berätta vad ni har på gång? Absolut. Jag arbetar ju då på en statlig myndighet som består av 6 museer och även ett antal kontor för uppdragsarkeologisk verksamhet. Och vi har ett nationellt uppdrag. Vi ska ju nå ut i hela landet. Vi har också i uppdrag att vara tillgängliga och mer tillgängliga än vad vi är idag digitalt. Och vi har också en prioriterad målgrupp som är skola. Så att sedan alltid skulle jag säga har vi haft ett uppdrag att göra tillgängligt innehåll för målgruppen skola. Men det jag är här för att berätta lite kort om just nu är ett utvecklingsarbete som vi bygger just på de här 3 punkterna som jag tog upp. Vi gör en
Skolwebb helt enkelt i samarbete med 18 har jag räknat till att det är nu, 18 olika organisationer, museer framförallt i Sverige. Och har jag några minuter nu på en gång eller vill du presentera alla först? Nej, du får köra med en gång. Perfekt. Ja, vi följde ju Riksantikvarieämbetets kartläggning av hur skolor använder eller inte använder digitala läromedel som museer utvecklar. Ja, men vi har också själva haft mycket dialog med skolor i flera år om vad vi skulle kunna göra, vad som är efterfrågat från skolans sida. Och en hjärtefråga har varit hur man kan tillgängliggöra samlingar och föremål så att det passar skolans behov och önskemål. Vi har också hört massor av olika lösa önskemål som kommit från lärare. Det har handlat om att man önskar bra kartor och tidslinjer, att man vill ha bra tillgängliga användarfria bilder, att det behövs bättre målgruppsanpassat fördjupningsmaterial för olika åldersgrupper och sådär. Och efter flera år av insamlande av förslag och idéer så kände vi att nu är det dags att göra slag i sak. Och initiativet kom egentligen inte från den organisation jag jobbar på utan en organisation som jag har följt i många år, nämligen FUISM. Där vi i det forumet, ett antal pedagoger, pratade om hur kan vi göra någonting som blir av tillsammans med gemensamma muskler. Och det resulterade i att vi för 2-3 år sedan sökte medel ett antal museer för att undersöka hur vi skulle kunna göra en digital resurs för skolor tillsammans. Och det handlade också om ett mål att kunna hitta en förvaltare. Statens historiker skulle kunna tänka sig att ta den här förvaltningen, men vi behövde kratta banan och hitta rätt förutsättningar för hur det här skulle gå till. Så vi började skissa och bygga och prata med lärare och testa tillsammans. Och det resulterade i ett frö till någonting som sen blev Sveriges historia. Och det är ett samarbete där då Statens historiska museer står som driftare och förvaltare av en plattform som vi utvecklar. Och där de museer som, och kulturinstitutioner ska jag säga, för det skulle kunna vara till exempel ett världsarv också. Organisationer som berättar om föremål och historiska platser helt enkelt. Där de gör sitt eget innehåll. Och Statens historiska museer har en redaktion som paketerar och publicerar det. Så vi har börjat bygga och vi är ganska nära mål nu. Så att det jag tänkte visa er nu är det som ska lanseras andra veckan i december i år. Och det blir då en webbplats. Nu ska vi se om jag kan dela skärm här. Vi har valt att landa i att det här ska bli en webbplats som heter Sveriges historia. Och Sveriges historia är en struktur där vi samlar lektionsmaterial och fördjupningsmaterial, stöd till elever och till lärare sekelvis. Och vi har valt att rikta den här resursen till grundskolans mellanstadie och högstadie i första hand. Sen är det möjligt att den här resursen kan komma och växa vidare, men vi börjar där nu. Och det handlar dels om vilken typ av tilltal vi har på den här resursen, att man ska kunna läsa vissa texter, ta del av olika typer av fördjupning som är på en viss komplex nivå. Men också att vi tänker oss att det omfamnar ungefär det som vi har pratat om när vi pratar om historia och Sverige, begreppet Sverige. Så ungefär från vikingatiden till vår tid omfamnar vi den här resursen. Och jag ska inte visa er helheten, men jag kan visa något exempel på hur det skulle kunna se ut. Vi orienterar det här då kring en tidslinje. Jag väljer just ett sekel här nu. Där man kan få en översiktskarta och då en slags filterfunktion blir det ju. Här har då olika museer gjort lektioner som elever och lärare kan ta del av. Och det här är ju en resurs där vi tänker oss att när vi lanserar nu, då ska vi ha en buffé av möjligheter för skolan att använda. Men den ska få växa successivt. Vi kan gå in på Bungemuseet kanske på Gotland. Har gjort en lektion om en skolplansch som de har på sitt skolmuseum. Och då har vi lagt upp det så att det finns en sida för elever som är fördjupningsmaterial som består av bilder, ljud, texter, det kan vara film ibland, 3D-modeller ibland.
Och det liksom erbjuds som en buffé så här. Så att Ungemuseet har gjort sitt innehåll och så har vi hjälpt dem att paketera det från redaktionens sida. Och sen har vi i dialog med lärare, och det är framförallt Ungemuseet som då ska testa sitt innehåll på skolor lokalt där man verkar. Så har vi sen då också paketerat ett förslag till hur den här lektionen kan genomföras, hur man kan använda fördjupningsmaterialet helt enkelt. Så varje innehåll har också en speglad sida för lärare. Så det här är egentligen en resurs som riktar sig både till lärare och elever. Och ett starkt önskemål som ni säkert alla som jobbar pedagogiskt känner till, det är ju att man önskar tydliga kopplingar till kursplaner. Och vi fokuserar mest på historieämnet just nu, men det kan komma till andra ämnen också. Bland annat Tekniska museet jobbar med ett innehåll som kan knyta an till andra ämnen. Och så är det förslag till övningar. Så vi ser det här som en slags buffé helt enkelt, där man kan ta delar eller helhet och använda i undervisningssammanhang. Och det här är en resurs som helt är tänkt att fungera oavsett om du besöker ett museum eller inte. Så kanske framför allt för de skolor som inte besöker något av våra besöksmål fysiskt. Kan visa lite, för jag tycker att det här är väldigt roligt också att vi, nu ska vi se, jag ska försöka flytta på er också. Att vi är så många redan som gör innehåll. Så det här är då några av dem som är med idag. Och tanken är ju då att varje museum ansvarar för sitt eget innehåll. Man får lite stöd i hur man utvecklar det. Men man granskar det själv, man testar det på skola själv. Och sen är man också en tydlig avsändare på den här resursen. Så att det är ju fantastiskt att se att vi kan vara en så stark röst ihop redan nu. Men jag hoppas ju att det kommer fler till också. Det här är inte publikt än. Om det är någon som är jättenyfiken och vill tjuvkika redan nu, så får ni jättegärna kontakta mig, så ska jag skicka en länk till vår testwebb. Just nu testar vi på lärare och elever en lite större omfattning under 2 veckors tid, helheten. Så det är inte live än, men andra veckan i december så kommer man kunna gå in på www.sverigeshistoria.se och använda, titta, inspireras. Superintressant, Susanna. Du kanske kan lägga dina kontaktuppgifter i chatten. Ja. Ifall det är någon som genast vill kontakta dig. Jag vet ju nämligen, det här är ju verkligen något som ska hända alldeles strax, den här lanseringen. Det är ju verkligen jättespännande. Jag vet ju att du själv jobbar ju med fokusgrupper, och du ska ha någonting som händer idag om en liten stund, så du kommer inte vara med. Så jag tänker att också om det kommer andra frågor, så får du väl titta i chatten efteråt då. Så kanske du kan svara på dem i efterhand, tänker jag. Jag ska ju säga att Olof, som också är med i det här samtalet, han är också en av de representanterna på just etnografiska som gör innehåll. Så han kanske kan svara på frågor utifrån sitt perspektiv, hur det är att vara innehållsproducent. Men annars så, jag kan absolut kolla i chatten efter, och så får ni gärna mejla mig om det är någonting också. Jättefint. Tack snälla för presentationen. Lycka till med fokusgruppsarbetet idag, säger jag då. Och det var ju en väldigt snygg övergång du gjorde där, Susanna. För att jag tänker att vi kör ju på här i våra presentationer. Och den nästa museimyndighet som jag tänkte prata med nu, och som också jobbar mycket med digitala lärresurser, det är ju Statens museer för världskultur. Och där jobbar ju du, Olof Tideman, eller hur? Jajamensan, ja. Det jobbar jag. Så kan inte du berätta hur ni arbetar? Ja, absolut. Jag jobbar ju som museipedagog på världskulturmuseerna, och jag tänkte dela lite skärm och prata lite om vår verksamhet, och som du säger precis, fokusera lite extra på det här med det digitala då. Ja, världskulturmuseerna, vad är det egentligen? Kanske alla inte känner till. Men det är ju en statlig myndighet, Statens museer för världskultur, som består av framförallt 4 stycken museer. Och de ser vi här på bild då.
Och överst till vänster så har vi Östasiatiska museet i Stockholm. Bredvid uppe till höger så har vi Etnografiska museet. Nere till höger Medelhavsmuseet i Stockholm. Och så längst ner till vänster Världskulturmuseet i Göteborg. Och vi har en gemensam föremålssamling på cirka 500 000 föremål. Men så finns det även ett stort arkiv och en stor bildsamling. Och som vi ser där uppe i vänster så har vi ett nationellt uppdrag då att förmedla kunskap om världens folk och kulturer. Och den stora frågan är hur vi når ut till skolan med vår samling, våra utställningar och vårt lärmaterial då. Och jag kommer ta upp några olika exempel, men först gå igenom lite så här övergripande inriktningar och liksom ben för vår verksamhet. Och det är de som namnges längst ner till vänster. Vi har en pedagogisk strategi för det första. Då. Och det är ett slags dokument som arbetats fram och som belyser såväl kortsiktiga som långsiktiga mål kring utbud, utvecklande av material och hur man når ut och blir angelägen för fler. Hur ska vi samverka med skolan? Det är övergripande mål. Det finns en detaljerad arbetsplanering. Det finns tankar om hur man utvecklar skolprogram baserat på vissa utställningar. Hur man jobbar med externa aktörer. Det är liksom både högt och lågt och litet och stort. Då. Och den här strategin, om man är intresserad av den, så kan man hitta den också på ämbetets hemsida. Det finns dokument från de här webbseminarierna som vi hade i våras. Men vi har ju en grundidé som är att vi ska samverka med alla, med andra. Fokusgrupper, lärare, skolor, andra externa aktörer. Det är också en ganska nyligen framtagen digital strategi. Där det finns ett specifikt ben som belyser museipedagogik online. Och under de senaste åren så har vi också försökt arbeta mer just med kommunikation och marknadsföring. Och försökt utveckla olika långsiktiga kommunikationsplaner riktade mot skolan då. Och det är allt från webb och utskick och mässor och sociala medier, broschyrer, pop-ups och så vidare. Och det finns ju självklart en grundaktivitet som handlar om skolprogram och skapande verksamhet på museerna då. I form av vanliga skolprogram som vi ser här på Östasiatiska museet i vänster, hinduism och buddhism. Eller så har vi mer skapande verksamhet till höger här som vi ser en pojke som håller på med kinesisk kalligrafi. Då. Och det är ju ett material och ett innehåll som är framtaget tillsammans med skolor. Bearbetat som ses över. Det är skolprogram som kostar pengar. Och med de här skolprogrammen kan man komma till museerna och det är framförallt då skolor från Stockholmsregionen och Göteborg området som gör detta. Förr i tiden så kunde vi ha en större uppsökande verksamhet. Antropologen kommer på besök till exempel. En av mina kollegor åkte runt till olika skolor över landet då och hade med sig en väska och berättade om saker och ting. Då nådde vi det nationella uppdraget då, men den möjligheten finns inte längre. Utan då är det den digitala vägen som vi ska försöka använda oss av för att uppfylla vårt nationella uppdrag och nå skolor över hela landet. Och då har vi börjat skapa då plattformar likt Sveriges historia som Susanna berättade om, men det är mer plattformar utifrån vår egen regi som finns på vår egen webbplats. Och två sådana har vi som finns nu på vår egen webb. Det är Allt har en historia som jag själv varit redaktör för. I höger så ser vi min kollega Fredrik Hellander som berättar om en romersk kultur. Och då försöker vi ta ett större tag på världshistorien och dess olika epoker utifrån våra museiföremål. Då. Det är 12 avsnitt från de första jordbrukarna fram till dagens samhälle och dess utmaningar. Och det är väldigt filmbaserat, men det finns massor med lärande material också. Det har vi utvecklat i samarbete med olika fokusgrupper. Den andra digitala plattformen är Human Nature. Och den baseras på den utställning
som idag står på Etnografiska museet. Och till vänster ser vi en bild från den utställningen med bisonskallar från Nordamerika tidigt 1900-tal som belyser frågan om massutrotning. Och själva konceptet och tanken med den här lärplattformen då är då lärmaterial som berör hållbarhet, människans påverkan på jorden. Och sen har vi då tänkt att vi ska också försöka sprida våra tentakler och nå nationellt och nå ännu fler genom att skapa digitala lärresurser på andra webbsidor då. Och då har vi just det som Susanna berättade om tidigare, just det här exemplet Sveriges historia. Där vi då har skapat två stycken digitala lektionsprogram eller planeringar som vi har lagt upp utifrån föremål och berättelser från Etnografiska museet och dess samlingar då, där framförallt jag sitter då. Om Sankt Barthélemy, svensk kolonialism, slaveri, den transatlantiska slavhandeln. Och sen till höger så har vi då Stockholmskällan. Som är ju en stor aktör med mycket digert lektionsmaterial. Och där har vi skapat ett lektionsmaterial digitalt då, som berör kolonialism och imperialism i Kongo. Som berättar utifrån våra museiföremål om svenskar och hur man var aktiv på olika sätt i kolonialismens Kongo under slutet av 1800-talet och början av 1900-talet. Så den tanken finns också i vår strategi att bli mer aktuell och nå fler och liksom få fler att hitta oss. Det här med hittbarheten är självklart en stor fråga. Och avslutningsvis då så vill jag visa den här bilden som belyser just digitala distansvisningar. Och man kan väl säga att på Världskulturmuseerna var vi väl i startgroparna kring det här med digitala distansvisningar redan innan pandemin drog igång. Och vi hade mycket tankar och vi hade gjort försök och filmer och livestreamningar och sådär. Men just pandemin har ju självklart bidragit till att det här utvecklingsarbetet har liksom trampat gasen i botten. Så nu under det här året så har vi testat och utvecklat många, många olika digitala distanskoncept. Och tanken är att vi ska börja lansera det här ännu lite mer i större skala från och med nästa år då. Och vi har testkört många olika varianter av digitala distansvisningar med skolor från hela Sverige för att försöka hitta rätt då när det gäller teknik och interaktivitet, innehåll, pedagogik och så vidare. Och försöka sänka trösklarna på alla sätt. Men också försöka skapa koncept där vi är så pass tillgängliga så mycket som möjligt. Och att vi också kan hjälpa skolan och skolor över hela landet att nå oss och hitta oss. Och hur vi kan samverka på ett så bra sätt som möjligt. Så sakta men säkert kommer vi lansera fler koncept efter nyår. Då. Men vi kommer fortsättningsvis också testa oss väldigt mycket framåt. Alltså det är jätteintressant vilka många olika spår det finns i det du berättar, Olof. Jag tänker, du är med oss under eftermiddagen, eller hur? Ja. Det är. Ifall det dyker upp någonting som våra deltagare liksom vill fråga om eller sådär. Jajamensan. Finemang. Mm. Då kör jag liksom helt fräckt på bara här. Säg tack till dig så länge. Tack. Och förflyttar oss i det här seminariet från statlig sektor där vi har varit ett tag till regional och kommunal nivå och hälsar på några vänner från museer där. Och jag tänkte då... är det kanske du, Maine, som är härnäst? Ja. Som kommer ifrån Västerbotten i Länsmuseet där. Välkommen. Kan inte du, jag ber dig köra igång direkt. Berätta om hur du jobbar. Ja, men vad kul. Ja, jag heter Ida Maine och jobbar som museipedagog på Västerbottens museum. Och jag ska berätta lite grann då om
de sätt som vi samverkar med skolan i vårt stora län Västerbotten. Och jag tänkte också visa lite bilder, så jag ska också dela skärm här och hoppas att det ska fungera, tekniken. Där, och så ska vi trycka på den här lilla, så. Där, ser alla nu? Nu ser vi. Ja, bra. Jo, jag tänkte börja med att berätta lite grann om förutsättningarna för vårt arbete då. Alla kanske inte känner till, men Västerbotten är ett väldigt stort län. Sveriges näst största län faktiskt. Så mellan Umeå då och länsmuseet ute vid kusten så är det ungefär 35 mil då, längst bort till fjällskolorna i väster. Så det är ju inte möjligt för alla elever att komma till museet, utan vi får ju hitta på lite olika andra sätt då för att nå ut helt enkelt. Och ett sätt då, det är ju att vi åker faktiskt ut till skolor, och ett annat sätt är ju också att vi försöker jobba direkt mot lärare med fortbildningar och så. Men jag tänkte jag skulle börja berätta lite grann om hur vi jobbar då direkt mot skolor och elever. Lite mer om förutsättningarna. Vi är tre stycken pedagoger då på museet, och det är ju inte bara långa avstånd, utan i Västerbotten finns det också en del glesbygd. Så det finns många små skolor med ganska få elever. Så när vi till exempel besöker Risbäck skola som ni ser på bilden och träffar de här eleverna, så är inte det här en klass som vi då träffar, utan det här, de här som sitter runt bordet, det är faktiskt hela Risbäck skola, 10 elever. Så när vi är borta ett par dagar för att besöka en sån här skola, så får man i alla fall tänka att ja, vi har träffat alla elever i en hel skola. Så det är lite speciellt. Vad kan vi då erbjuda för något när vi åker ut? Vi kan ju inte ta med oss våra utställningar och våra miljöer och så. Utan så att vi jobbar på lite olika sätt. Ett sätt är att vi erbjuder många av de här programmen som vi erbjuder elever som kommer till museet. De erbjuder vi också för länet. Och det kan ju vara då olika program och workshops utifrån våra huvudområden. Som kulturhistoria, konst, berättande. Och som vi också kopplar då till olika aktuella samtidsfrågor. Demokrati, hållbarhet, miljö och så vidare. Och när vi då ska åka ut, då får vi ju ta med oss då rekvisita, föremål, arkivarier och så istället då för att kompensera då det som inte, ja, utställningarna och så. Så att då kan man ju till exempel ha en konst och berättar workshop. Med hjälp av, istället för riktig konst, så har man med sig då fotografier av konst som ni ser eleverna på översta bilden där. Och vi tar med oss föremål och material, så kan vi jobba till exempel med samisk kultur i klassrummet, som vi då annars egentligen gör då i våra samiska visten på friluftsmuseet. Vi har till och med haft dramaprogram i klassrummet som vi då egentligen körde också i våra miljöer på friluftsmuseet. Och vi kan ju själva kanske tycka att det här är bleka kopior utav originalprogrammen när man ska köra dem så här i klassrumsmiljöer och så. Men det är ändå väldigt uppskattat utav skolorna och eleverna när vi kommer och gör den här verksamheten. Så att det känns ändå väldigt givande. Men ett annat sätt som vi också jobbar, det är att vi jobbar direkt i skolornas liksom lokala, med det lokala kulturarvet. Och på de här bilderna då, så ser ni några bilder från en forntidsdag med Saxnäs skola som ligger vid Kultsjön. Och där på stranden vid Kultsjön, där finns det faktiskt både skärvsten och avslag från stenåldern. Så att det är en väldigt bra plats att jobba med att undervisa om stenåldern. Så då brukar vi ha faktiskt med oss en arkeolog också ibland, som är en extra lite sakkunnig när man ska jobba så här med platsbaserat lärande. Och som ni ser på bilderna då, så fick eleverna sålla lite sand från stranden för att se om de skulle hitta några spår. Koka te med hjälp av heta stenar, slippa skiffer, ja, lite älgjakt med pil och båge och så. Och vi tycker att jobba med platsbaserat lärande så här, det är jättebra även för oss själva. För vi får ju väldigt god kännedom om de olika kulturerna i länet och
deras liksom lokalhistoria och så. Så att det är win-win. Ett annat sätt som vi jobbar ute i länet är också att vi försöker att använda hembygdsområdena som inte skolorna använder så jättemycket tycker vi. Men vi har liksom använt dem och visat på hur man kan använda hembygdsområdena och hembygdsskolorna för att jobba med historia. Och många gånger så har även det samarbetet då mellan hembygdsföreningarna och skolorna fortsatt. Så att vi behöver inte åka dit heller för att vara med på dem, utan då har det liksom blivit något som var initierat som sen rullar på av sig själv, vilket är jättebra. För vi kan ju tyvärr inte åka ut och besöka alla skolor varje år. Så att därför så har vi också jobbat då en hel del med fortbildning för lärare. Och vi har också producerat ganska mycket lokalt undervisningsmaterial till de olika kommunerna i länet. Så att lärarna själv då ska få hjälp att jobba just med sin lokalhistoria. Och den senaste insatsen som vi har gjort då gentemot lärarna i länet är ett treårigt projekt som vi hade nyss som heter Kulturspår i landskapet, en resurs för skolan. Och det var ett samarbetsprojekt då mellan skolor och museer i Västerbotten och skolor och museer i Helgeland i Norge. Och lärarna som deltog i det här projektet, de fick besöka då varandra och de fick utforska och göra exkursioner då och hitta olika sätt att använda kulturspår då i sina närområden. Och sen så samlade man de här erfarenheterna då från projektet i en bok som heter Kulturlandskapet som undervisningsarena. Och det är en praktisk handbok då för lärare hur man kan använda kulturlandskapet i undervisning helt enkelt. Och det är inte bara historia utan det är hur man kan använda, jobba med NO och matte och andra ämnen också. Så att, och den här boken den finns att ladda ner på museets hemsida. Jag kan lägga en länk också i chatten om det är någon som är intresserad. På bilden ser ni också lärare som jobbar med att testa att laga mat i en kokgrop i den här projektet. Då ska vi se. Då hade jag tänkt sluta dela där. Ja, det här var ju då några exempel. Det finns ju fler exempel hur vi jobbar. Vi har ju också till exempel lånelådor som man kan låna ut till skolorna i länet på olika teman. Vi har vandringsutställningar. Just nu så har vi en utställning som går runt som handlar om våra 5 nationella minoriteter som skolorna jobbar med. Så det är väl lite grann. Så mycket digitalt har vi inte jobbat hittills. Nu har vi faktiskt, ska vi gå med i Sveriges historia som Susanna berättade om och göra lektioner då till den också. Så att det blir väl ett första steg kanske också att börja jobba lite mer digitalt för oss i Västerbotten. Ja, det här var en liten kort, snabb rapport. Ja, snabbt men mycket kan vi väl sammanfatta det, Marne. Ja. Ni gör och roligt med alla olika sätt att nå ut tycker jag. Jättespännande. Du är också kvar lite grann här, eller hur? I eftermiddag ifall det dyker upp frågor och så. Det är jag. Jättebra. Tack snälla du. I det här passet som handlar om att nå ut till skolan så ska vi höra en till röst. Och det är en röst ifrån Hälsingland, ifrån Hälsinglands museum. Sven Skog. Är du där? Lars Berglund är här. Förlåt, Lars Berglund är ju här. Alltså det här Lars och jag, vi har en grej liksom. Ja, vi har väl det. Det blir fel varje gång. Ja, här. Ja, det blir bra det här. Ja. Jag jobbar mycket med Sven. Jag kommer att koppla en del till det arbete vi har gjort. Ja, det är ju bra. Och han har ju redan liksom fått sina minuter av berömmelse i det här programmet, precis. Eller hur? Ja. Lars. Jo, jag jobbar alltså på Hälsinglands museum i Hudiksvall, men det är ju ett regionalt museum med Gävleborg, skogslänet Gävleborg som bas då. Ett litet museum men med ett stort uppdrag. Jag har jobbat 30 år som lärare på grundskola och på folkhögskola och har nu varit här på museet i snart 10 år. Jag ska delge er några berättelser. Jag ska se om jag kan dela här. Några berättelser
konkreta berättelser om möten med elevgrupper. Kommer du? Där ser vi din bild. Jättebra. Ja, det är jag som ser den på en annan skärm. Det är några berättelser rent konkreta med möten med elevgrupper då. Alla med skogen som tema. Skogen som kulturarv. Exempel på vilka möjligheter och krafter som man kan utveckla i det nära samarbetet då mellan museum och elever. Ska vi se här. Det är i mitten av juli. Det är den torra och varma sommaren 2018. Det börjar brinna i den nordvästra delen av Hälsingland mellan Färila och Kårböle. Och vi på museet reagerar snabbt. Vi anlitar med stöd av Länsstyrelsen Po Tidholm och Peter Hovelstad för att på plats bakom avspärrningarna i text och bild dokumentera det här brandförloppet och dess konsekvenser. Och resultatet, det blev utställningen Samling vid elden. Ja, vi ska spara den ett tag. Knappt 2 mil väster om Ljusdal i centrala Färila så ställde vi i ordning en utställningslokal. Nära Färila skola, den skola som användes då som stav för den här brandbekämpningen under brandperioden. Hit till deras skola, elevernas skola, elevernas hemmaplan, så anlände en polsk konvoj av brandbilar. På fotbollsplan så inkvarterades franska brandmän i tält. Härifrån dirigerades de italienska vattenbombplanen. Den här utställningen invigde vi i december 2018 och hade den, visade den fram till augusti, sommaren därpå. Några teman som vi fokuserade på, det var samhällets sårbarhet, lokalsamhällets styrka, frivilligarbetets välsignelser och en skogsägares funderingar. Mycket om skogens historia, om svedjefinnar, om kolmiler och flottning, om de naturliga skogsbränderna förstås. I mars 2019 så hade det gått ett halvår drygt. Då genomförde vi temadagar för eleverna på Färila skola och Los skola, som ju också är utnämnd som en världsarvsskola. Cirka 250 elever och år 4-9. För de här eleverna var händelserna i anslutning till bränderna en del av den egna verkligheten. För många traumatiska upplevelser av evakuering, upplevelser av oroliga föräldrar, av anhöriga som deltog i släktingsarbetet dagar och nätter, av släktingar som åkte runt, delade ut mat, pizzor, dryck till de här räddningsarbetarna. Utöver den här workshopen så hade vi också praktiska inslag på skolan av bland annat en erfaren träsnidare som delade ut eller lärde ut grundläggande kunskaper om konsten att tälja i bland annat brandskadad björk. Den blir liksom lite lättare att tälja i om man har fått gå igenom den här processen. En erfaren brandman som också var informatör på Civilförsvarsförbundet informerade och visade film på temat krisberedskap, hemberedskap, trygghet och säkerhet. Alltså vilka är våra grundbehov som behöver tillfredsställas för att vi ska klara oss så bra som möjligt i en krissituation? Och vad är det för lärdom då av det här arbetet som vi har dragit? Jo, vikten av att kroka i de elevernas egna upplevelser. Vikten av att utgå ifrån deras upplevda verklighet. Vikten att möta eleverna där de är. Och att i dialog få ta del av och få lyssna på elevernas egna berättelser om sorg, om rädsla och förhoppningar.
Det här är ju en elevgrupp som har en väldigt nära relation till skogen. När vi gjorde en brainstorm utifrån frågan, vad kan man göra i skogen? Vad tror ni, hur många svar tror ni vi fick in? Vi fick in 118 olika saker som man kan göra i skogen. Kan ni fundera på själva. Och frågan vad man kan göra med skogen, så lyckades de också få ihop 50-tal olika saker som man kan göra med skogen. De är hemma, det är deras kulturarv. Så. Nästa steg i vårt arbete med skog och kulturarv, det var att försöka hitta en grupp elever som befann sig så långt borta som möjligt ifrån skogen. Så långt borta som möjligt geografiskt, kulturellt, ifrån skog- och brandområdet. Och då startade vi, och det här var, jobbar vi tillsammans med Svensk Skog, då, vår världsarvspedagog i länet. Samarbetar vi med Andersbergsskolan som ligger söder om Gävle, i, längst ner i sydost i Gävleborg. Ett område som kanske mest är känt för skjutningar och bilbränder. Andersberg är alltså ett utvecklingsområde, men som ibland då kan kallas för ett utanförskapsområde. I motsats till barnen då i Färila Los, så är det en grupp barn som har minimal relation till skogen i allmänhet och framförallt till skogarna uppe i nordvästra Gävleborg i synnerhet. Då får de åka buss i 3,5 timme, 24 mil hemifrån, för att komma i den andra hörnet utav länet, utav Gävleborg. Och då är vi uppe i Fågelsjö, som Sven berättade om också. Det samarbetet startar vi med en introduktion på skolan i Andersberg utifrån historiska föremål av trä. Och frågeställningarna var, vad är det här för föremål? När kan det här ha tillverkats? Och hur har det tillverkats? Vad har det använts till? Varför tillverkades föremålet? Det kunde vara en skäktkniv, det kunde vara en näverkörj, en bärplockare. Sen åkte vi till Länsmuseet i Gävle. Temat var skog och myter, järn och gruva. Och här gjorde vi då ett första besök på Världsarvsgården i Fågelsjö bortom Moa med hjälp av VR-glasögonen. Vi såg bilden i Svens presentation. Så. Och sen åkte vi upp till Fågelsjö, Färila och Hamra, där vi hade workshop i utställningen, besökte brandområdet i Kårböle, guidning i Världsarvsgården på riktigt. Vandring i urskogen i Hamra i maj i snöstorm och Los koppargruva. Och sen avrundar vi med återbesök på Andersbergsskolan där vi tillverkade en gemensam utställning utifrån de gemensamma upplevelserna. Och ett besök på Hälsingas museum då, i samarbete med Skogen i skolan, Skogsstyrelsen, där vi tog del av bland annat våra medeltida träskulpturer och en dekorerad hälsingsk 1700-tals festsal. Lärdomen här är ju att detta arbete med en elevgrupp där 80% av eleverna är utlandsfödda eller med utlandsfödda föräldrar är ju hur man kan arbeta för att vända utanförskap till innanförskap. Hur man utifrån det exotiska i vårt gemensamma kulturarv kan skapa delaktighet och hur man kan få barn nyinflyttade till Gävleborg, till länet, att känna sig hemmastadda. Och det här blev ju då upplevelserna på museerna i skogen, i Världsarvsgården, blev ju en början för eleverna att känna sig delaktiga, att få en ny hembygd. För integration handlar ju väldigt mycket om delade erfarenheter och att bygga en gemensam förståelse. Kanske ett bra exempel på lärande genom kulturarv. Nu har tiden ute. Tack för mig. Ja, toppen. Jättefint. Lars Berglund. Yes! Säger vi nu. Tack, tusen tack för jättefina tack exempel. Själv. Toppen. Och du hänger också med oss här, tror jag, fortsättningsvis. Att under. Mm.
Ja, nu har vi sett 4 väldigt olika men fantastiska exempel på verksamheter som på olika sätt strävar efter att liksom museet verkligen når ut till skolan. Och det finns ju naturligtvis många, många fler. Vi skulle ju säkert kunna hålla på i flera dagar. Men det ska vi inte. Utan nu ska vi ta en liten paus. Jag tittar på mina kollegor här i studion och undrar hur lång den lilla pausen kan vara. 4 minuter, säger de. Och vad är vi då då? Då är vi 15 i när vi kommer tillbaka. Så det blir en pyttekort paus, så är vi tillbaka igen 16:45. Tack så länge. Ja, men där är ju min klocka 16:15. Så nu tänker jag att vi kör igång. Då har vi hunnit kasta ett litet, jag har hunnit kasta ett litet öga också och prata med mina kollegor som tittar på chatten. Och där är det aktiviteter och folk byter tips och råd och länkar och annat. Fortsätt gärna med det. Det är ju jättebra. Tillgänglighet till kulturarv var ett tema i rapporten. Och ett annat tema var att jobba väldigt nära i samverkan med skolan. Att lära känna skolans villkor. Att samarbeta med lärare. Utforma program efter skolans styrdokument. Och nu ska vi få några exempel på kulturarvsaktörer som har gjort just det. Först ut är Helene Andersson från Kalmar länsmuseum. Och jag har sett dig där. Där är du, Helene. Hej! Roligt. Hej. Att du är med. Tack. Jag lämnar över bollen till dig med en gång. Varsågod och berätta. Okej. Hej allihopa. Jag heter då Helene Andersson och jobbar som pedagog på Kalmar länsmuseum. Jag ska berätta lite kort på det som Emma faktiskt var inne på, miniguide, hur jag har jobbat med det. Men jag börjar med att berätta lite om förutsättningarna. 2015 så valde Kalmar kommun att satsa på praktiska estetiska lärprocesser genom att finansiera en 50% tjänst för mig på länsmuseet och också för en dramapedagog på Kalmar läns byteatern. Och även ateljén på vårt konstmuseum. Så vi är ett litet nätverk bestående av konstmuseet, byteatern och länsmuseet. Där vi kan jobba med praktiskt estetiska lärprocesser. Och det är alldeles fantastiskt att kunna erbjuda gratis kostnadsfritt för elever. Och det som vi pratat om tidigare, det här att ta sig till de olika kulturinstitutionerna. Det gör att de har avsatt även pengar till bussresor. Så det är ju jättebra. Och det började 2015 som ett försök, men nu blev det permanent 2019, det här projektet. Men det jag ska berätta om, det är miniguider. Och det är faktiskt inte jag som är mamma till den idén, utan det var, som Emma Rydner nämnde, Peter Skogsberg nere på Marinmuseet. 99 så började han jobba med någonting som kallas för miniguider. Han jobbade också som lärare på en skola som heter Sunnandalsskolan. Ett miljonprogramsområde i Karlskrona. Och då tänkte han, hur ska jag få de här eleverna att komma till Marinmuseet? Och då började han jobba med dem och på olika sätt koppla kursplaner och läroplaner till ett besök på museet. Och då skapade de någonting som kallas en miniguide. Och då bjöd man in föräldrarna till att komma och ta del av det. Ja, Marinmuseets verksamhet. Vill man veta mer om det så vet jag att Peter har skrivit en bok som heter Skola i gränsland, som jag tipsar om. För de har utvecklat det här projektet mycket, mycket större än vad jag har lyckats med än så länge. Så Peter är ju pappa och jag är lite mamma. För 2016 så började jag inom min kommuntjänst att då erbjuda det här som miniguide. Och det är en kort information här och det är ett liten femstegsraket kan man säga. Det första delen är att skolan anmäler intresse och då brukar jag säga smack i min mailbox när jag erbjuder det här och blir fullbokad ganska fort. Då är det första att man kommer på ett besök till länsmuseet och då börjar vi med att bekanta oss lite med varandra. Vad är ett museum? Varför ska vi samla in saker? Varför är historia viktigt? Och då kommer det många gånger oerhört mycket klokskap från eleverna.
så vi kan jobba vidare på, som museer. Vid det här första besöket så gör vi också så att vi går ner i vår utställning som heter om regalskeppet Kronan, som vi har en stor utställning om. Och jag ger eleverna en kort introduktionsguidning om Kronan och händelseförloppet och historiken. En slags grundfakta som de ska ha med sig. Sedan när vi har, och det är ungefär 2 timmar som de är på besök hos mig första gången. Vi ligger 2 timmars pass varje, det här 5 steg. Sedan får de välja en fördjupning, någonting som de har blivit extra nyfikna på, något som är intressant, något som är spännande. Och det kan vara vraket, det kan vara om dykningarna, livet ombord, vad åt man, medicin, sjukvård, guldskatterna, kanonerna, ja, eller ett specifikt föremål som de blir extra intresserade av. Och då får de välja det och då jobbar de antingen individuellt, en och en med sin fördjupning, eller så i mindre grupp bestående av 2-3 stycken. Sedan går de hem till skolan eller tillbaka till skolan och börjar då med sitt arbete med fördjupning. Och då har jag sett till att de har fått en del arkivmaterial, en del utställningstexter, rapporter, litteratur och en hel del länktips, och så jobbar de på. Och sedan så kommer jag tillbaka efter kanske 2 veckor till klassen. Det är lite beroende på hur läraren vill lägga upp, om de vill jobba intensivt eller i en längre tidsperiod. De jobbar med att skriva sig ett manus, och med hjälp av retoriklappar så tränar de sig på att berätta grundfaktan som alla ska kunna om när Kronan sjönk och när det var och lite sådana saker. Och vi brukar skoja om att det här med retoriklappar, det är ganska bra, för att det har man faktiskt även på Talang och Melodifestivalen och så, man har en trygghet med sina små lappar. Så jobbar de på med att söka fakta på olika sätt, och sedan så dröjer det någon vecka eller 2, så kommer jag tillbaka och då jobbar vi med vad ska man tänka på när man är guide, när det gäller kroppsspråk, tempot när man pratar, tydlighet, undvika svåra ord, att man ser alla, ser gästerna. Och så övar vi lite i klassrummet, och de får gärna öva med mig om de vill, och de övar med varandra. Och så jobbar de på ett tag till. Sedan så kommer de tillbaka till mig på museet, eller in till museet, och då har vi ett genrep. Och eleverna får då stå vid sin plats där de har valt sitt speciella föremål. Det kan vara en plats eller en miljö eller vid föremålet. Och då får de stå där och träna lite för sig själva en stund. Och sedan går klassen med runt och lyssnar på genrepet. Och på det sättet så lär sig klasskompisarna om just de fördjupningarna som de eleverna har fördjupat sig på. Dem. Sen kommer den stora dagen, nämligen examensdagen. När eleverna har bjudit in gäster, föräldrar, kompisar, mormor och morfar, ja, syskon och allting. Och då den här examenskvällen så kommer de inbjudna gästerna, och vi har haft mellan 100 gäster och faktiskt 250 på en eller ett par av de här visningarna. Och då går det till på så sätt att eleverna är vid sin plats, sitt föremål, sin miljö som de har valt att fördjupa sig om. Och så börjar de berätta för sina föräldrar som de har bjudit in, eller sina gäster som de har bjudit in. Och det är för att skapa en trygghet att man först börjar med att prata för dem. Och då får den gruppen grundfaktan som alla ska kunna. Sedan så berättar eleverna då om det ämnet som de har valt att fördjupa sig i. Sen så småningom så går de vidare då, föräldrarna eller gästerna, till de här olika andra ställena. Och ja, 8-10 olika små stationer brukar man stanna till vid då, och då får de bara fördjupningen när de kommer vidare. Så ja, det brukar vara oerhört uppskattat, och när allting är klart så givetvis så ska de ju då få ett diplom, och nu är inte jag så digital så att jag försöker väl visa upp det här lilla, och nu blir det spegelvänt bara för det, ni får läsa baklänges. Ett litet diplom där det står att de är utbildade till miniguide på regalskeppet Kronan. Ja. Så det är så som jag jobbar med det här
som Peter startade i Karlskrona. Och det var ju glädjande att även kultur eller världskultur eller världsarven jobbar vidare med det här. Precis, vi har samma tanke där. Ja, det gillar vi när de sprider. Ja. Jag vet inte hur jag lägger till med tid. Ja, det är egentligen precis i tid. Men... jag har lite till. Ja. Eller? Får du lägga till. Ja. Ja. Jo, för att utveckla det här projektet så inom den här kommuntjänsten som jag har då, tillsammans med Helena Rodrito Andersson som jobbar på Byteatern, är dramapedagog där. Så 2018 så började vi också lägga in dramatiserade delar i den här visningen. Och det uppskattas jättemycket av eleverna. Och det är ett jättekul samarbete mellan två kulturinstitutioner. Så ja, och det fantastiska är att se eleverna, hur de växer. Från att vara jätterädda och nervösa. Och när de går ifrån länsmuseet efter examen så är de 2 meter långa allihopa. Stolta och verkligen glada. Och man kan läsa om det i rapporten faktiskt. På sidan 17 så har en av lärarna skrivit lite om vårt samarbete. Och det är ju ämnesövergripande. Och någonting som jag också tycker är rätt så skönt är att länsmuseet har nu möjlighet att rekrytera nya framtida guider. För under de här åren så har jag träffat 33 klasser och drygt 1000 elever är utbildade till miniguider. Om kronan, medeltida Kalmar eller 1600-talets Kalmar. Det är lite vad jag pysslar med på mitt jobb. Tack! Tack snälla Helen, då har vi liksom framtiden tryggad där för museet också. Ja. Ja. Ja, men också kul, som sagt, man kan läsa i rapporten om just lärarnas, en lärares liksom kommentar om vad det här, hur det här har påverkat eleverna, hur det har uppfyllt vissa mål i skolan som är svåra att uppfylla i klassrummet. Så, läs gärna det. Det de uppskattar är så sett. Det är på riktigt det vi gör. Det tycker de eleverna om, att det är på riktigt. Tack snälla. Och jag frågar som förut, du hänger kvar eller hur? Så ifall någon vill fråga någonting och så. Toppen. Ja, vi har fått många museer nu och vi har hört om världsarv. Men visst måste vi väl höra någonting om arkivens värld också, eller hur? Det blir ju inte bra annars. Så vi har bjudit in Per Agius från Folklivsarkivet för Uppsala län och Niklas Malmsjö från Uppsala stadsarkiv. Och ni jobbar ju också med skolan på en massa spännande sätt. Så nu får ni berätta om er verksamhet. Varsågoda. Det stämmer. Hör ni oss här? Vi hör er jättebra. Ja. Jag heter Niklas Malmsjö och jag jobbar som arkivarie vid Uppsala stadsarkiv. Och med mig idag så har jag Per Agius som jobbar på Folkbildningsarkivet för Uppsala län. Och vi samarbetar inom ramen för Fyrkällan, där även Stadsbiblioteket ingår, med bland annat vår utåtriktade verksamhet. Vi ansvarar för att ta fram och utveckla och genomföra program för skolan. Vi erbjuder program från förskola till gymnasiet. Och våra program svarar upp mot läroplanernas mål. Och vi är också inspirerade av UNESCOs ramverk för medie- och informationskunnighet. Arkivet är ju en plats där vi skaffar oss kunskap om vår historia, vårt samhälle och om oss själva. Här kan vi träna många av de förmågor som är så viktiga idag. Att kunna söka och värdera informationskällor, källkritik. Vi skaffar oss kunskap om demokratins grundstenar, eller demokratins framväxt. Här finns en förutsättning att reflektera över hur samhället ser ut idag och hur dåtid och nutid hänger samman. Jag tänkte kort berätta om 2 av våra workshops. Och den första jag tänkte berätta om, den handlar om kartor och rumslig förståelse för förskolan. Och den vänder sig som sagt till förskolan och förskoleklasser, 5-6 år gamla. Och där har vi utgått ifrån vårt kartmaterial och vårt bildarkiv. Och vi reser till olika platser i Uppsala med hjälp av Google Earth. Eleverna får titta på gamla bilder från de här olika platserna vi besöker och ser dem förändras genom tiderna. Här försöker vi också involvera många sinnen. Alltså, vi kan visa ett fotografi från Stora torget i Uppsala för 100 år sedan, där man ser hästar och torghandlar.
torghandel. Och vi kan jämföra med hur det ser ut idag då det är ett busstorg. Och vi kan ställa frågor hur lät det för 100 år sedan jämfört med idag. Hur luktar det för 100 år sedan jämfört med idag. Så just det att involvera många olika sinnen. Vi avslutar med att de får hitta och färlägga platsen på en 300 år gammal karta. En kopia på en sån karta. Det här är ju en ny målgrupp att jobba med. Men den har blivit väldigt populär bland förskolor och förskoleklass. Den andra workshop jag tänkte berätta lite om, det är vägen till allmän och lika rösträtt. Och det är vår mest bokade workshop och det vänder sig till gymnasiet och handlar om hur Sverige blev en demokrati. Och den har ju visat sig fungera bra mot många olika målgrupper och sammanhang. Gymnasieelever, lärarutbildningen vid Uppsala universitet, vid grundutbildningen av demokratiambassadörer inför valet 2018 och av SFI-grupper. I den här workshopen så inleder vi med att definiera demokratibegreppet. Vi visar ett antal rättigheter som vi förknippar med demokrati. Vi frågar sedan eleverna vilken rättighet de tycker är viktigast. Finns det rättigheter som krockar med varandra? Hur ska vi tänka då? Det kan vara mötesfrihet, yttrandefrihet, religionsfrihet. Tanken är inte att vi ska säga till eleverna vad de ska tänka och tycka, utan tanken är att de på egen hand ska ta ställning till vilka värden som är ute i grunden i vår demokrati. Och vi visar också att demokratiseringen har varit en stegvis process som pågått i mer än 100 år. Och det här ska ju Per berätta lite mer om. Tack. När eleverna kommer till oss så börjar vi med att försöka fånga deras intresse. Och då gör vi det genom att låta dem rösta om vilken av de här mänskliga rättigheterna som de tycker är viktigast. Och den här omröstningen, den blir en slags tidsresa tillbaka till tidigt 1900-tal då vi inte hade allmän och lika rösträtt och framförallt inte kvinnlig rösträtt. Och jag vet inte hur bra det syns här, men vi delar ut små röstsedlar till eleverna. Och på en av dem står det att det är en man som är skollärare som har 5 röster. Och kvinnorna, de är omyndigförklarade och har inga röster överhuvudtaget. Och det är meningen att den här omröstningen ska kännas riktigt orättvis. Och det märker man att tjejerna i klasserna ofta gör. Och efter det här så brukar vi ha deras odelade uppmärksamhet i de ytterligare 90 minuter som den här workshopen håller på. Själva workshopen är en gruppövning där eleverna arbetar vanligtvis 2 och 2. Och då får de studera kopior på arkivhandlingar som vi har samlat i en mapp. Som ser ut på det här sättet. Den innehåller 12 arkivhandlingar. Och då brukar vi göra så att eleverna får diskutera 4 handlingar i taget under ungefär 7-8 minuter. Och sen har vi en gemensam genomgång. Och då får eleverna ge sina tolkningar av dokumenten. Och jag kan ge ett exempel på ett dokument. Jag har tyvärr ingen bild att visa här, men det kan vara en röstlängd. Vi har till exempel en röstlängd från 1917. Den visar klart och tydligt att den kommunala rösträtten vid den här tiden var graderad. Ju högre inkomst, desto fler röster hade man. Och vid den här tiden så kunde man som mest ha 40 röster. Det här är till exempel en handling som finns vid förmodligen väldigt många kommunala arkiv runt hela landet. När den här workshopen till sist är över så hoppas vi i alla fall att eleverna har fått en djupare förståelse för hur Sverige blev en demokrati. Att det var en stegvis process som faktiskt tog väldigt lång tid. Den här workshopen avslutar vi alltid med att försöka diskutera hur vi tillsammans ska förvalta och utveckla vår demokrati. Finns det till exempel några hot mot demokratin i Sverige idag? Eller räcker det att gå och rösta en gång var 4:e år? Eller krävs det på något vis mer engagemang av oss som medborgare? Främjar dagens samhällsklimat en öppen dialog och fritt tänkande? Det här är inte meningen att jag och Niklas ska stå och tala om vad det är som gäller, utan här vill vi att det är elevernas egna tankar som ska komma fram. Jag kan ju avsluta med att säga att vår workshop finns att ladda ner på en hemsida som heter www.demokrati100.se. Där kan man då ladda ner elevmaterial, lärarhandledningar och mallar. Nu ska vi se, om jag förstår det hela rätt så behöver Niklas springa och hämta barn ganska snart. Så att vi kommer att koppla ner ganska omgående, men sen kommer jag koppla upp igen
min tjänstedator om ett par minuter. Så jag kommer att finnas tillgänglig för frågor. Tack. Tack. Tack för det. Otroligt intressanta workshops och skojigt ju alltid med förskolebarn, tycker ju jag. Då ser vi dig kvar här ett tag, i alla fall i sändning, ifall någon behöver fråga någonting. Hörrni, jag utlovade bensträckare. Det kommer inte bli. Sån är jag. Jag bestämmer enväldigt att vi ska köra på. Den som vill kan göra en sån här uppåt armar sträck och ut med armarna och ner och skaka på axlarna och skaka på benen så här. Det får bli bensträckaren idag. Så vi har, för vi har ju nämligen en tid att hålla och vi har ett program som är fullspäckat. Det tredje temat i vår rapport om samverkan mellan skola och kulturarv, det handlar om vikten av att ha stödjande strukturer. Och det handlar ju om insatser på många olika nivåer för att man ska kunna undanröja hinder och underlätta samverkan. Och nu har vi bjudit in en representant för en kommun och en representant för en region här idag. Så jag tänkte faktiskt välkomna dig, Louise Magnusson från Tierps kommun. Du ska berätta om en trappa. Får vi höra om det? Ja, precis. Tack så mycket, Charlotte. Hej allihopa, vad roligt att få vara med här och prata kulturarv och historia. Det är lätt att man blir lite ensam ibland med de här frågorna när man jobbar på kommun. Jag heter Louise och jag är kultursekreterare i Tierps kommun. Och jag kommer att dela min skärm här med min presentation som kommer nu. Och jag har många slides, nu får ni hänga med. Kulturarvstrappan alltså i Tierps kommun ska jag prata om. Och för er som inte vet så ligger Tierps kommun här. Vi ligger i Uppland. Vi är en kommun på dryga 21 000 invånare. Inte så stor kanske, men ganska stor till ytan. Och historien i Tierps kommun, den cirkulerar mycket kring järntillverkningen. Och många kanske känner igen de här brunnarna som är gjorda på Tierps järnbruk på gatorna. Och det är ju liksom vallonbruken som är en stor del av vårt kulturarv. Sen har vi också Vendel i Tierps kommun, som ju Vendeltiden är döpt efter, de här gravfynden som gjordes på den här tiden. Och sen så har vi också Öbyhus slott bland annat då, där ju Erik den 14 satt hängslad. En liten snabb koll nu så ni har koll på var vi är geografiskt. Kulturarvstrappan då, det är ett kulturprogram för hela grundskolan. Och anledningen till att det heter Kulturarvstrappan, det är liksom de här olika stegen som man tar uppåt med både sin årskurs men också de här olika besöksmålen som då är kopplade också till läroplanen. Så att årskurs 1 besöker liksom ett besöksmål och det är Vendel till exempel, börjar med Vendeltiden, medan årskurs 9 besöker Tobo där det handlar mer om 1900-talets historia. Och detta görs under en 2-veckorsperiod i början på september i samband med kulturarvsdagen. Och hela grejen med det här är att skapa en kulturarvsgaranti. Att alla elever i Tierps kommun ska ta del av det lokala kulturarvet. Och bakgrunden till det här var ganska tydlig egentligen innan jag började jobba med det här 2016. Där vi hade vårt pilotprojekt. Och det var mycket tack vare att kommunen också tog fram en ny vision där det liksom var ganska tydligt för oss att vi ska jobba liksom med vår kulturella historia och man ska liksom känna en stolthet av att man är från den här regionen. Och som många kanske har sett i de här senaste listorna över skolorna och sånt, så hamnar ju Tierp liksom längst
läggs ned i de här skolrankingsundersökningarna. Så att det har också varit liksom ett incitament för att liksom jobba mer med skolan och lyfta det. Sådär. Och sen så handlade det om den här likvärdigheten då. Att det var ju jättemånga lärare som var engagerade och så innan och tog sina elever till olika platser. Men det var ju inte alla, vilket ju då innebar att inte alla fick då ta del av de här olika delarna. Så det fanns också skolorna, liksom, de ville också att det här skulle organiseras på något sätt för att göra det enklare för dem. Samt att våra kulturföreningar, de vill ju komma åt och möta barn och unga. De vill ju att de skulle komma liksom, och besöka deras hembygdsförening eller de här olika platserna. Då. Och då så blev det så att kultur- och fritidsförvaltningen i vårt fall då, stack in där jag liksom är projektledare och koordinator och spindeln i nätet för allt det här. Som sköter både då kontakten med skolan men också då kontakten med föreningarna och sätter ihop hela programmet. Och som ni ser här också då så här ser ni lite bilder också från de här besöken där man bland annat får prova på att baka i Söderfors eller prova på att såga i Strömsbergs bruk. Och det här handlar ju även om det immateriella kulturarvet såklart. Att ha liksom ett möte mellan generationsgränserna och få testa på saker. Och samtidigt liksom lära sig om historia. Så att det här mötet mellan generationerna, det vill jag poängtera, är en väldigt, väldigt viktig del. Det här har ni ju koll på, liksom, att det här finns i läroplanen. Att det finns bra underbyggande stöd för att arbeta med kulturarvet. Som vi har pratat om mer på den här konferensen. Jag vill också visa ett exempel här från kulturarvstrappan. Jag tycker att det här är ganska charmigt. Till höger så ser ni alltså två elever från Olandeskolan i årskurs 9 som får pröva på att löda en radio i Tobo bruk där då den här radiofabriken har legat, Monarks radiofabrik, som ni ser ett foto från till vänster. Och även jag talar om det immateriella kulturarvet, och i Tobo till exempel så finns det en person som är aktiv i den här föreningen, kulturföreningen TET, som driver det här och som själv började jobba på den här radiofabriken när han var 15 år. Så att det här förs ju liksom vidare då till andra generationer och på en annan förståelse. Och samtidigt så är det också ett exempel på att det inte bara är historia som vi lär oss om i kulturarvet, utan det kan också vara saker som teknik eller kemi eller matematik och sånt. Och som sagt så är detta för hela grundskolan, och det är cirka 2000 elever då som vi bussar runt under de här 2 veckorna. Vi har 11 skolor i Tierp, varav 4 stycken har högstadieskolor. Förskoleklasserna, de tar också del av kulturarvet genom ett projekt som heter Folkmusikprojektet, men jag kommer inte gå in på det nu. Anledningen till att det är 10 stycken besöksmål är också att det är då 1-9 och sen plus särskolan då som åker och besöker olika platser där då föreningen tar emot antingen en förening eller 2 eller flera. Och hela målet med det här då har ju varit att etablera kulturarvstrappan som ordinarie verksamhet. För det är ju någonting som vi ser är väldigt viktigt för skolan. Att det finns liksom en kontinuitet och att det inte bara sker liksom en gång och sen inte återkommer. Utan att man vet att det är de här 2 veckorna varje år som det här genomförs. Och det har varit en del av det vinnande konceptet. Som jag sa så är det då jag som bokar så här bussar till alla, men det finns också kulturresor som regionen finansierar då, som sker med tåget. Vi har också haft Upplandsmuseet med som har varit med och haft utbildningar med föreningarna som har varit med. Och sen så har vi också en struktur med kulturombud på våra skolor, så att alla årskurser och alla skolor finns representerade med kulturombud som vi träffar 2 gånger om året. En struktur som jag kan rekommendera. Kanske fungerar bara i en liten
en liten kommun, men det har varit väldigt bra. Sen är det upp till lärarna då att avgöra hur man arbetar vidare med de här besöken. Det kostar cirka 300 000 för de här 2000 eleverna, vilket ju inte blir särskilt mycket i slutändan. 145 kronor per elev kan vara ganska intressant att titta på. Och i år då så gick det ju inte riktigt att genomföra kulturarvstrappan som vanligt, eftersom det var så många i riskgrupp som tar emot. Så att, nu finns det en film för varje besöksmål som ni jättegärna får gå in och titta på. Som ligger på tia.se/kulturarvstrappan. Oj, nu är det någon som pratar. Är det någon som frågar någonting eller? Nej, okej. Okay. Ja, och 2026 då så kommer vi ha vår första som vi kallar fullfjädrad kulturarvskännare som kommer examineras då i TIAP, som har gått liksom alla stegen i den här trappan och besökt de här olika besöksmålen. Alltså jätteintressant och väldigt konkret sätt att hitta en stödjande struktur för mötet mellan kulturarv och skola. Tack snälla du, man skulle gärna vilja vara med vid examinationen känner jag. Ja, vi får bjuda in dig. Toppen Louise, tack så mycket. Tack så mycket. Allra sist i raden av goda exempel idag får ju Kajsa Lindfors vara från Region Skåne. Men det betyder väl inte att du inte har intressanta saker att berätta, eller hur Kajsa? Ja, håll på att säga, det får ju åhörarna avgöra, men jag hoppas i alla fall att jag kan bidra med något intressant. Det har ju varit väldigt intressant det vi har hört hittills. Men jag kör väl igång helt enkelt. Du är välkommen, kör igång. Jag ska försöka också dela en bild här. Så ska vi se, och så tar vi den. Tänker jag att den skulle funka. Fast det är ju fel, vi ska ju vara på den första. Där ska vi ju vara. Så, nu så. Ja, hej allesammans. Jag är alltså utvecklare inom kulturarvsområdet på Region Skånes kulturförvaltning. Och precis som er andra så vill jag börja med att ge en liten presentation av Skåne så att ni vet var vi befinner oss och hur det ser ut ur ett skånskt perspektiv. I Skåne så bor det ju drygt 1,3 miljoner människor fördelat på 33 kommuner. Kommunerna skiljer sig åt både i storlek och folkmängd naturligtvis. Men om vi ser på genomsnittet så är cirka 20% av befolkningen under 18 år. Ska vi se? Hoppar vi fram. Merparten av Region Skånes kulturnämndsbudget betalas ut till kulturarvsaktörer som verksamhetsbidrag. Verksamhetsbidrag och långsiktigheten i dem glöms ju ofta bort. Det är så lätt att tänka i projektsatsningar när vi pratar utveckling. Men projekten och utvecklingsarbetet måste ju utvecklas och förvaltas i en solid och långsiktig struktur. Och tittar vi specifikt på kulturarvsområdet så stödjer Region Skåne sammanlagt 15 kulturarvsaktörer med cirka 70 miljoner kronor i årliga verksamhetsbidrag. I summan ingår statliga medel via kultursamverkansmodellen, men den största delen är regionala skattemedel. Skattemedel som ska användas så de kommer så många som möjligt av regionens invånare till godo. Och prioriterad målgrupp för Region Skånes kulturnämnd, det är ju barn och unga. Vi tror mycket på samverkan och samarbete i Skåne. Och något som Region Skåne har lagt stor vikt vid under de senaste åren, det är att arbeta aktivt med både kulturarvschefsnätverket och det kulturpedagogiska nätverket. Att det ska se varandra som resurser och lärmiljöer, både på individuell nivå och på verksamhetsnivå. Och det kulturpedagogiska nätverket fungerar på det viset sedan många år tillbaka.
Det kulturpedagogiska nätverkets kärna är pedagoger på de kulturarvsinstitutioner med verksamhetsbidrag från Region Skåne. Men i nätverket så ingår ju numera också andra pedagoger, dels från Svenska kyrkan till exempel, eller pedagoger som jobbar ute i kommuner på mindre kommunala museer. Och 12 pedagoger som ingår i det här nätverket, de pratade ihop sig om ett utvecklingsprojekt där de ville vetenskapligt undersöka och utveckla befintliga museipedagogiska metoder. Så tillsammans sökte de och beviljades 500 000 kronor i utvecklingsbidrag av Region Skåne våren 2016. Undersökningen gjordes av Malmö högskola, numera universitet. Forskaren Stefan Yssell la fram 8 olika rekommendationer i sin rapport. Och en rekommendation var att starta ett samarbete mellan kulturarvsinstitutioner, högskola och skola för att fortsätta utveckla kulturpedagogiken tillsammans. Därför bildade vi Samverkansgruppen för kulturarvspedagogisk utveckling och teori, eller SKUT-gruppen som vi kallar den lite till vardags. I Samverkansgruppen för kulturarvspedagogisk utveckling och teori sitter då 2 representanter från kulturarvschefsnätverket, 2 pedagoger som representerar det kulturpedagogiska nätverket, 3 lärare från grund- och gymnasieskolan, 2 representanter från Malmö universitet, 2 från Lunds universitet och så jag från Region Skåne. Och syftet med SKUT-samarbetet det är att formalisera en struktur för samarbete och skapa nätverk mellan akademi, kulturarvsinstitutioner och utbildningsinstitutioner i regionen och gärna också över Öresund. Och en stor vinst med SKUT-samarbetet det är att vi får inblick i och förståelse för varandras arbetsområden och att då vi kan diskutera gemensamma angelägna frågor. Och att lärare och kulturpedagoger får prata med varandra för att driva gemensamt utvecklingsarbete och på sikt även forskningssamarbete. Nu tänkte jag sluta dela min presentation och prata lite utan bilder. Sådär, ska vi se. Och detta var ju då mitt konkreta exempel på hur vi i Skåne stödjer samverkan mellan skola och kulturarv. Ett gemensamt forum där såväl kulturarvsaktörer, skola, universitet och region ingår. Och vars syfte är att skapa samverkan mellan oss och att vi då i samverkan ska bedriva utvecklingsarbete och forskning så småningom. Men nu tänker jag att vi ska höja blicken lite från kulturarv till kultur generellt. För som många av er säkert vet så är det ju inte bara kulturarvsområdet som känner igen sig i det här problemet med att nå ut till skolan. Jag hör ju från mina kollegor som arbetar som utvecklare inom andra konstområden med dans, teater, musik, film, konst, litteratur att deras område, de brottas ju mycket med samma utmaningar. Så för att återknyta då till rekommendationerna i Stefan Nysells rapport så pekar han ju också på att ett strukturerat samverkan det borde ske mellan kulturinstitutioner och lärarutbildningen. Och det hörde vi också exempel på igår tycker jag från Peter Fredriksson från Skolverket. Så det senaste året har Region Skånes kulturförvaltning varit i kontakt med Malmö universitets lärarutbildning. Och vi ser ju optimistiskt på möjligheten att få till ett mer strukturerat samarbete med lärarutbildningen kring vikten just av att man ger studenterna kunskap om estetiska läroprocesser och visar på de möjligheter till alternativa klassrum som finns att tillgå. Region Skåne vill också gärna se ett ökat samspel mellan regionala och kommunala medel för att fler barn och unga ska möta konst och kultur. Så därför kommer Region Skånes kulturförvaltning bland annat att undersöka förutsättningarna för att utveckla och stärka kommunernas kulturgarantier till att omfatta fler konst- och kulturformer. Så för att avsluta och sammanfatta, jag nämnde det i början,
att allt utvecklingsarbete måste vara förankrad i en solid och långsiktig basverksamhet och struktur. Och att alla inblandade måste arbeta mot samma målbild. Pratar vi strukturer så kan ju jag som anställd i en region inte låta bli att återkomma till kultursamverkansmodellen. Modellen som finns för att säkerställa samverkan mellan stat, region och kommun. Och vilken roll kan då kultursamverkansmodellen spela i detta här gemensamma arbetet som vi pratar om dessa dagar? Med att se till att det finns en likvärdig tillgång till kultur och kulturarv för barn och unga oavsett var man bor i Sverige. Jag tänker att kultursamverkansmodellen borde kunna spela en roll i det arbetet. Strukturen finns där ju, den är ju bara till att använda. Så vi i Skåne, vi ser ju verkligen fram emot ett fortsatt gott samarbete med Riksantikvarieämbetet och även med andra aktörer naturligtvis på statlig, regional och kommunal nivå. Så att vi tillsammans kan fortsätta utvecklingsarbetet med att få skola och kulturarv att samverka så att vi tillsammans når fler barn. Så bygg inte nya strukturer, använd och utveckla de befintliga. Tack så mycket. Tack Kajsa för den bollen och de slutorden. Det var väl sammanfattat tycker jag. Det är ju så att tiden alltid går fort när man har roligt och så har det varit även nu. Vi har bara några pyttesmå minuter kvar. Vi har sett att det har varit mycket aktivitet i chatten och mycket utbyte. Nästan som ett eget litet nätverk. Jätteroligt. Så vi kommer att hålla den här chatten öppen också efter sändningen ett tag. Ifall man vill fortsätta liksom på de konversationer som är igång där. Jag vet inte Björn, är det någonting vi ska fånga upp i den sista skälvande minuten? Ja, nej men det får hålla med om att det känns lite som ett sånt här klassiskt konferensmingel i chatten här med. Ja, men jag mejlar dig, jag gör det här, ska vi ses? Men då har vi en fråga här, eller en reaktion från Rebecka som reagerar lite på att det är stort fokus på grundskolan. Hur är det med aktiviteter för gymnasiet? Mm. Det är ju helt riktigt. Vi har ju haft några exempel här under eftermiddagen på saker som också sträcker sig till gymnasiet. Nu senast var det kulturarvstrappan som ju gick hela vägen, men det fanns också tidigare exempel. Men det speglar nog faktiskt hur det är. I vår undersökning också. Det finns en massa verksamhet för gymnasiet, men inte alls lika mycket verksamhet för gymnasiet som för grundskolan från kulturarvets sida. Och det finns naturligtvis förklaringar till det, som ni alla känner till, med hur skolan är strukturerad och hur lätt det är att komma ifrån och sådär. Men det finns det definitivt utvecklingspotential. Så vi har en fråga till, får vi kliva in med den också. Hur följer ni upp arbetet, utvärderingar etc? Mäter man resultat, kom den fråga. Då måste man ju nästan fråga vilket arbete, men menar ni vårt eget arbete med rapporten så ska ju den leda framåt. Det är bland annat det vi ska prata om imorgon faktiskt. Vad tar vi med oss nu då i vårt fortsatta främjande arbete? Hur ska vi formulera det? Vad är det vi plockar med oss? Och igår pratade vi också om att just att det här att utvärdera och att sätta mål för sin verksamhet när det gäller den pedagogiska verksamheten på ett kulturarv så har det också varit en idé att ta det med oss in i det här arbetet framåt. Det kanske blev lite rörigt svar, men det finns liksom två sidor av det här. Hörrni, det har blivit dags att avrunda. Det har varit så många goda exempel så man är alldeles snurrig i huvudet, eller i alla fall jag. Så mycket inspiration, så jag vet inte hur det ska bli här när man ska sova sen. Tack så hemskt mycket till alla er, först och främst som har velat dela med er, varit med här i sändningen under eftermiddagen. Tack också till alla er som har lyssnat och deltagit i chatten. Jätteroligt har det varit.
Imorgon så kommer vi fortsätta med dag 3 i den här seminarieserien. Då ska vi titta ut mot våra grannar i Norden och höra hur strukturerar man stödet till skola och museum så att man stödjer samverkan mellan skola och kulturarv, inte bara museer, men kulturarv. Där, det får vi höra imorgon 2:00. Sen kommer vi få höra lite om de senaste rönen vad gäller framtidens lärande. Och sist men inte minst så ska vi också bjuda in till en workshop som just ska handla om hur tar vi arbetet och erfarenheterna vidare? Hur kan vi jobba tillsammans och vilka ämnen ska vi jobba med? Så tack så hemskt mycket för idag. Jag ser fram emot att se många av er imorgon.